Kära vänner. Voine. Voine. Det är fredag. Och det går så där för den djupa staten. Verkligen. Det går så där. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och det är baserat på en amerikansk stingoperation. Alltså att amerikansk militär strafflagstiftning ligger i grunden bakom all utveckling vi ser omkring oss i omvärlden idag. Som sagt, det är fredag. Det är den 10 juni 2022 och då minsann, då är det dags för ett fredagsmys. Ja, vad ska man säga? Man ska säga tack. Det största av tack för allt ni gör. För att ni utvecklas till de individer ni är i nuet. Fantastiskt. Ja, det är helt otroligt att få uppleva det här. Fantastiska tider. En enorm utveckling sker parallellt i vår omvärld. Vi kommer tillbaka till det här. Fokusförskjutning kan användas åt båda håll. Det är inte alltid det vi ser och har blicken riktad mot som spelar den största och den mest avgörande rollen. Så tack för gåvor på Swish och Patreon. Det är fantastiskt behövligt nu. Och vi expanderar i en rad olika avseenden nu, som ni kommer märka, med fler så att säga program, eller vad vi ska kalla för, inom ramen på samma folkbildning. Och det är för att vidga det här, alltså bredda hela tiden. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är viktigt att ni utvecklas som individer. För bara genom det som samhället kan utvecklas. Och som vanligt, tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och det handlar ju om ledning. Det handlar om upplysning. Till vidare ledning och upplysning. Det är vad allt det här handlar om. Det är folkbildningen som är hela frågan i alla avseenden. Det är aldrig det här andra svaret. Vad är det som är? Nej. Det är alltid det här som är kärnan. Individen. Allt börjar med individen. Allt utgår ifrån individen. Utan människan som individ så finns ingenting. Tänker alla lika så tänker ingen alls. Ja, det är helt otroligt. Det måste jag säga. Och allting går igen i tidens grums och mögel. Skrider fram en skrämmande fantom. Eller ett fantom till och med, tror jag det är. Minsann. Ja. Det är ju så det är. Ja, alla behöver ju energi för att hålla igång systemet, minsann. Och Bulgariens premiärminister förlorar sin plats på grund av att han stödjer Ukraina i kriget. Det var väl konstigt, det där blågula som kollas fram. Verkar ändå inte vara så där riktigt populärt just den här fredagen i alla fall. Vi får se, det kanske går till sig till nästa vecka. Man vet ju inte, det har ju gått bra i några hundra år. Så vem vet? Ja, det kanske var bara ett litet missfall i arbetet, eller? Jaha, eller så var det ju inte det. Nej, precis. Och bulgarer och japaner, de är liksom lite trötta på det här med laglösa ukrainska flyktingar. Japaner? Ja, så där, ja. Och man får nog säga att det är mycket nu som, så att säga, blir uppenbart och så vidare. Och mycket kommer att bli mer uppenbart
efter dagens mys. Det är också helt jävla säkert. Och vi är ju väldigt tacksamma för att vi får ta den roll. Eller tvingas ta den roll vi faktiskt tar i de här sammanhangen. Och ja, man får väl säga så här att alternativrörelsen är ju vad den är då, som jag sagt några gånger. Och jag tycker ju det är bra med de här yogamammorna som faktiskt försöker rätta upp det här lite grann. I den meningen alltså. För det får anses vara så förutsättande att det hjälper inte överhuvudtaget att föra diskussioner i termer av ja, sånt som är obegripligt eller inte går att bryta ner i ja, förståeliga beståndsdelar. Och vi förutsåg att Bulgarien kan välja att aktivt samarbeta med EU för att stödja Ukraina och sanktionera Ryssland. Och ja, när man gör det här då kommer Bulgarien att få lida och det är precis vad som händer i Sofia just nu. Alltså man har gjort det här klart för befolkningen. Hur ser det här ut egentligen? Vad är det som händer? Och nu har bulgarerna förstått det här och ja, EU-kommissionen har redan uttalat att inflationen i Bulgarien kommer att nå 11,9% 22, vilket för en europeisk nation i utveckling verkligen inte är så goda nyheter. Den politiska instabiliteten har också ökat. Och den bulgariske premiärministerns misär i det här. Och ja, den här Kirill Petkov, han har då förlorat majoriteten efter att 3 ministrar och 12 övriga parlamentsledamöter från koalitionen då, ITP inklusive diplomatchefen Theodora Genshovska har dragit sig ur regeringen. Och det är klart att de har varit tvungna att vara med i det här. Till nu. Alltså det här är ingenting som de gör frivilligt alltså på något sätt. Och så måste jag glömma det visst det där. Jag måste alltid göra så här också. Det är det som att dra åt bältet om man ska göra knäböjningar. Man måste göra på ett visst sätt också. Det är inte alls så att jag är vidskeplig. Räknar alltså inte alls lyxtolpar och brunnslock och gick inte på avbrunnar och sånt där. Ja, sådär i alla fall. Och det här är ju någonting som sker över hela linjen. Inte räkna brunnsklockor här, men att då folkvalda helt plötsligt beter sig väldigt annorlunda. Journalister börjar skriva saker som man inte ens kunde tro att de hade i sin skalle. Och det är naturligtvis inget överbetyg åt deras, om vi ska kalla det för moraliska resning. I den meningen att moral är den känslomässiga kompass utifrån vilken människan orienterar sig då. Så det är ju som det är. Men det är också som det är från andra hållet. Så det är någonting bra i det här läget. Det är någonting man har använt. Det är någonting man har spelat på hela tiden. Och vi har sagt det förut alltså med de här gamla kända trumpeterna. Många människor tar gärna budbärarens individ eller person som intäkt för validiteten i argumentet i sak. Och det är kanske lite tokigt. Sådana som ska vara då fullkomligt felfria och så vidare kanske ibland till och med kan visa sig vara, ja, vad ska man säga, moraliskt obskyra individer rent utav alltså. Till och med det svenska rättsväsendet verkar visa sig att det är så. Svenska rättsväsendet är någonting riktigt speciellt. Och många mycket, mycket speciella saker kommer fram också. Det kommer vi vidare till i det här alltså. Och det här med inflation, det är ju som sagt vad det är, och det är inget inflöde av betalningsmedel som ja, i den ökade omfattningen av betalningsmedel leder till att priserna stiger. Det är ju liksom inte det, utan det här är ju en konstgjord historia. Det är ju prishöjningar ja, rakt av, alltså man höjer priset. Det har ingenting med den cirkulerande penningmängden att göra whatsoever. Ja, och inflation, det betyder inflöde alltså. Inflare kommer det på latin. Hur kommer det här sig? Vad beror allting på? Ja, det här tror jag ni vet faktiskt. Det är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Så den ackumulerade räntekostnaden sticker alltså. Norrut. Eller söderut för systemets vidkommande. Norrut för människorna, individerna i samhället. Ja. Det är ju lite sådär speciellt och det här kommer att fortsätta utvecklas i samma utvecklingsriktning. Det kan inte bli någon annan och det kommer bli allt mer tydligt i det här vad som
händer. Och Bidens, eller vad säger jag, underlivsporslinet ska vi säga för att vara lite mer noggranna så här på svenska. Så han har lite problem med sin administration överlag, skulle man kunna säga, allmänhet då. Och i några fall i synnerhet, och det visar sig då att den här chefen för Homeland Security ljög om desinformationsnämnden då, eller vad man ska säga, sanningsministeriet då, visar nu ett visselblåsardokument. Och man kan väl, det är han Mallorcas där som är liksom en rätt så hyfsat uppenbar djupa staten koryfé. Han får, det är också konstig grej liksom. Hur fan kommer det sig att den djupa staten väljer så? Varför tar man de här som man kan ta tabbe på direkt liksom? Trudelutten till exempel i Kanada. Jag menar, det kan ju inte vara speciellt svårt att så att säga slå upp honom på Wikipedia och titta på familjeband och såna här grejer. Det känns inte liksom hela grejen lite uppenbar? Känns det verkligen som att så skulle man göra om man ville verka utan att synas? För det är ju en förutsättning där, om man ska hålla på med informationsfördelar för sig själv och så vidare. Vilket är då vad egennytta bygger på. Konstigt det där. Det måste varit stacklat i så fall. Det kan de inte gjort frivilligt alltså. Mot bättre vetande i det fallet skulle man kunna säga. Och det visar sig nu i alla fall att Mallorcas vilseledde kongressen när han vittnade under ed i maj, och att den här sanningsministeriet då ännu inte hade börjat sitt arbete då. Ja, hävdar han ju då. Och faktum är ju alltså att det där har hållit på en bra stund alltså. Ja, det hade börjat så tidigt som åtminstone september 21 då, att man började registrera folk då, åsiktsregistrera och haft sig och motverka desinformation på det sättet. Och de som inte är minst inblandade här tycks vara Twitter alltså. Ja, det verkar jättekonstigt det där alltså. Det här med att vilseleda då, och aktiekursen är naturligtvis någonting som spelar rätt så stor roll för ett sånt här bolag som egentligen inte har så mycket intäkter i verkligheten och så vidare. Det här är ju konstigt, och dessutom bygger det på bottar då. Det är ju jättekonstigt. Ändå har det liksom, det har på något magiskt vis spelats ut så här, samtidigt som övriga utvecklingen, den parallella utvecklingen i olika perspektiv, går vidare. Och från början var det ju då liksom, ja, då var det lätt, för då kan man uppleva den här situationen som ganska statisk. Hur de här olika perspektiven i sina sekvenser stod tämligen stilla så här. Alltså det, men efter en viss given punkt så börjar vi kunna skönja rörelser, som att om man filmar en blomma då så där och tar en bild om dagen då så där. Då ser man ju inte, då ser man kanske att den växer om man sätter ihop det där till en film liksom. Men ja, om man filmar många bilder på väldigt kort tid, då ser man ju inte att den växer. Så det gäller på något vis det här att göra optiken, utforma optiken och dramaturgin i optiken på så vis att människor upplever rörelsen, att människor upplever att i det här fallet då att det finns inflation då, för det blir lite komplext att förklara. Jag vet att det låter konstigt, men det är svårt för många att förstå att inflation inte är prishöjningar, utan att inflation är en möjlig konsekvens, eller så prishöjningar är en möjlig konsekvens av inflation. Alltså en blöt trottoar är inte ett regn. En blöt trottoar är en möjlig konsekvens av ett regn, och det är en jävla skillnad däremellan. Alltså den är helt avgörande. Och hela bankprosan bygger ju på just det här. Att man använder sig av retoriska glidningar hela tiden. Och man har gjort det otroligt övertydligt genom att Åsa-Nisse nu döper om då reporäntan till styrränta. Alltså det är ju, alltså det, man ändrar ingenting i funktionen eller någonting, utan men helt plötsligt så ska det här få helt andra effekter då, alltså menar man. Och det får man väl ändå säga är ett ganska tydligt sätt att peka ut vad, eller peka på vad allt det här egentligen handlar om.
Och det kan vara bra att minnas i det här läget. Helt jävla säkert alltså. Och som sagt, det där blir ju lite speciellt i mångt och mycket nu, skulle man väl kunna säga utan att överdriva. Och vi måste ju ha den här pedagogiken lite till mans också. Sådär. Och man får ju naturligtvis anpassa och ta sig igenom dit man kommer. Och det är olika för olika länder, som vi har sagt, tjatat om. Och det vi menar med det här, det är ju liksom att det måste vara tydligt. Någonting som är väldigt tydligt för svenskar behöver ju inte vara tydligt alls för andra länder och tvärtom. Men man kan ju tycka att det är lite skrattretande då, och nog för Finland aldrig varit självständigt och så vidare, men, och så vidare, utan det har alltid varit det här tjuv- och rackarspelet bakom kulisserna i den meningen. Då, ja, ska man säga, då måste man tänka på det här nu, att det är alltså den djupa statens standardförfarande, det är alltså att anklaga andra för vad man själv använder som förfarande, och att det här handlar om folkbild. Det måste man komma ihåg nu alltså. Och man pekar ju alltid på den, att man skriker att den där är nazist till exempel, medan man själv då har varit med och sponsrat eller finansierat och lyft fram en sån som Adolf Hitler. Det är ju liksom så pekar man på alla andra. Titta här vad de jävla, ja, sådär. Det är alltid samma sak hela tiden. Nu kommer kommunisterna, ja, men vilka var det som startade då? Vilka låg bakom? Alltså ni låg på båda sidorna, ja. Det var ju svårt att förstå, tänka sig. Ja, det hade, ni märkte aldrig det själva, eller? Nej, det gjorde ni inte. Nej. Ja, bra. Men nu kan vi upplysa er om att vi vet att det är så. Lycka till. Ja, så, ungefär. Ja. Och ja, nu planerar Finland att bygga ett staket då. Nu skriver man stängsel för att det ska låta mig lite mer löjligt, eller mindre löjligt, men ett staket helt enkelt. Vi kanske ska ta ett vitt då. Ja, brädstaket kanske, jag vet inte. Ja, nej, stängsel säger det, som vi får väl anta det är modell Gunnebo då. Ändringen i beredskapslagen skulle göra det omöjligt för Finland att stänga delar av gränsen för asylsökande om de skulle utnyttjas i en situation som den som inträffade förra året, där tusentals migranter försökte korsa gränsen från Vitryssland till Polen och Litauen. Både regeringen och oppositionen är överens om att gränsen, som nu till stor del bara markeras av skyltar, enligt Reuters behöver stärkas med exempelvis stängsel. Okej. Okay. Ja. Så egentligen så kunde ju faktiskt amerikanerna sätta upp ett stängsel bara så i saken biff vid södra gränsen. Så slipper de ju hålla på och gräva sådana där långa jävla tunnlar och köpa fastigheter och bygga om för att ansluta till de här tunnelsystemen och så vidare. I USA alltså. Det räcker tydligen med stängsel. De är inte så uppfinningsrika här i Skandinavien tydligen. Jag vet inte. Ja, lagförslaget kan ändå stoppas då bland annat Sannfinländarna vill gå ännu längre och tillfälligt avbryta möjligheten att söka asyl helt och hållet. Okej. Okay. Så de kommer inte... Ja, det sätter man upp ett stängsel då så... Ja, då kommer de inte gå alltså. Ja, det måste som sagt vara mer tydligt på en del platser än andra. Det är ju det här. Och som sagt, det här funkar ju åt båda håll alltså. Den reflexiva kontrollen som metod är vad som gäller alltså. Och ja, den som inte nu reagerar på det här som att ja, men det här är ju hål i huvudet liksom. Vad är det för jävla idioter liksom? Ja, men tyvärr är det ju som så att det... Som sagt, sedan dit man kommer. Och ja, man måste få folk att uppleva att det här är ett fel. Och sen måste de fundera på, vad är det som är fel egentligen? Och kanske sluta titta på de här migranterna i lika stor utsträckning. De här migranterna kommer ju av en anledning någonstans. Det är någon form av ofärdsförhållande i grund och botten på den geografiska plats som de kommer ifrån. Annars väljer de inte att flytta på sig. Någon kan ju lura dem och säga, åk till Sverige så får ni så här mycket. Och då kan ni rösta förresten också när det ändå är i farten. Ja, och så håller man på sig. Så kan man ju väva ihop det här. Alltså, men man får inte bara titta på de yttre och senaste och sista symptomen i kedjan. Då blir det fel i slutsatsen. Helt jävla säkert.
Jaha, vi har bundit oss till internationella konventioner och det måste finnas möjlighet att söka asyl för de som behöver det. Men vi måste kunna se till att det inte missbrukas, säger inrikesminister Krista Mikkonen för de gröna. Och regeringen i Finland har sedan Ryssland invaderade Ukraina i februari i år förberett lagändringarna. Under onsdagen träffades samtliga ledare för riksdagspartierna och förhandlingarna om lagförslaget fortsätter. Fantastiskt med andra ord. Ja, de kan ju snacka med Donald Trump och få några råd, tycker Stig i den frågan. Det kan man ju hålla med om kanske. Och Riksbanken gör ett avtal då med Forex så utländska flyktingar kan växla alltså. Ja, ett antal sådana här ruvningar då. Mm. Men vad händer om de har annan valuta då? Eller om de har flera pass till exempel? Mm. Hur mycket pengar är det i gränsen? Men är det, om det är en, så att säga, någon växlar åt flera kanske, de kommer i gäng eller så där, eller ska de föra register för det här Riksbanken då? Mm. Via Forex då, eller hur de tänkt sig, vem ska hålla registerhållningen här? Mm. Och lagra data om ekonomi. Hur går det där egentligen med datalagstiftningen? Är det förenligt allt, i alla delar att hålla på det viset? Mm. Har de personnummer? Mm. Är det kanske diskriminering om det bara gäller ukrainska flyktingar? Ja, jag vet ju inte hur det är. Men det är lätt att fantisera om att det här kan ju faktiskt användas på helt andra sätt än vad som uppges vara det åsyftade fallet. Mm. Och tänka sig att allt ska vara på det viset. Konstigt. Kan det här vara ett tydligt exempel? Kan det här vara en optik? En bild? Hon skapar en känsla, en tanke på hur det här möjligen egentligen kan förhålla sig i verkligheten. Kan vara. Det kan vara så. Ja. Och det här med Riksbanken alltså. Med betalningsinfrastruktur och så. Det är jättekonstigt. Oh. Riksbanken, ja. Avgående Nisse och uppfinningsrika Cecilia på BIS. Oh. Det där är konstigt, det här med centralbankerna. Var kommer den där jävla eländes farsoten ifrån och när kom den? Har det någon roll att spela i det här? Spelar roll kanske, jag vet inte. Har olika länders statsförvaltningar någonting med det här att göra? Det gamla landet, Europa, ja. Mm. Rena jävla Babylon skulle man kunna säga. Ja, eller på säga rena sjökan i alla fall. Jaha. Och hur blev det så här då? Ja, det måste ju bero på att det understöds av någonting alltså. Och vad säger man? Land ska med skiftnyckel byggas. Nej, land ska med lag byggas, tror jag man säger mera vanligtvis i alla fall. I alla fall i statsvetenskapliga sammanhang. Tror jag det är så. Lundinåklagaren Henrik Attorp har rätt så barska tider. Men fan, det är konstigt alltså. Det är ju konstigt här, måste man säga. Ja. Konstigt som fan. Kan, vill man komma åt det här svenska rättssystemet? Tror det, är det en fråga för internationella intressen av någon anledning, tror jag? Ja, jag vet inte. Alltså. Det är ju märkligt det här, måste man säga. Rent ut sagt. Jag har svårt att förstå liksom hur det ens kunde bli så här. Ja. Det blir trots allt mer obegripligt dumt inom ramen för dumheter, alltså, kan man nästan säga till då, tycker Hasse i alla fall. Men jag kan väl säga så här, i tingsrätten har åklagaren och Henrik Attorp återigen begärt en bevisupptagning utom huvudförhandlingen med en målsägande som har diagnostiserats med cancer och uppgett att hälsotillståndet inte är gott. Och att han dessutom inte har ekonomiska resurser för att bekosta adekvat behandling. Alltså. Och man får väl säga så här, redan de ingångsparametrarna är ju gällande det här att
Ja, men om då vederbörande går hädan eller viker hädan då i det här, så går alltså gärningsmannen strafffri. Det skulle man ju kunna se som ett tämligen gott incitament till att ta folk av daga i händelse av att man har gjort dumma saker. Dåliga saker alltså. Det blir lite fel riktning på, så att säga, lagstiftarens mening i så mått. Och då trodde jag faktiskt kunna säga med rätt stor säkerhet att det finns liksom ett pedagogiskt syfte med den här rättsliga processen nu. Och kan det vara det som har, så att säga, skapat ett visst missmod inom Lundin-familjen i en hel rad avseenden där. Och någon vill ju till och med ha aktiv dödshjälp i det här, på tal om att vara död eller bli död. Men här gäller ju alltså folkrättsbrott i den meningen, och det kommer ju någonstans till, då kan de här människornas kopplingar i övriga sammanhang möjligen ha betydelse. Finns de inblandade i olika affärstransaktioner som kan sättas samman då? Finns det någon sån här grundläggande brott mot till exempel den amerikanska konstitutionen och sådär? Som att man har finansierat terrorister eller sådana här saker som man faktiskt inte får göra. Och det kommer att betraktas som, i alla fall militärt straffrättsligt, som någonting rätt så allvarligt, skulle jag vilja påstå. Kan det vara tanken att det ska vara så här? Kan det vara så att man skapar ett pedagogiskt exempel? Man visar metoder, man förklarar, folk ser, folk förstår, folk kan orientera sig till sitt eget nu och sin egen upplevelse utifrån vad som har varit, utifrån vad man har trott vara sant och så vidare. Och sen får man revidera sina känslogrundande värderingar i olika avseenden efterhand som informationsunderlaget för besluten blir förändrat till någonting helt annat. Kan det här vara liksom någonting man räknar med på och räknar på? Och tiden alltså. Varför har man inte gjort det ena? Varför har man inte gjort det andra? Kan det vara så att man har faktiskt konstaterat för länge sedan, kanske till och med redan innan man börjar med allt det här, att nu måste vi skapa en mer medveten befolkning. Och hur ska vi göra det? Hur ska vi visa allt det här? Hur ska de kunna se? Hur ska de kunna förstå varför de hamnade där de hamnade? För det är det enda, som jag sagt 10 miljarder gånger, att det är det enda som kan försäkra oss om att det här inte återupprepas. Det ger i alla fall den bästa möjliga försäkringen, ska jag säga. Så. Det är ju det. Vi måste sträva, vi måste engagera oss, vi måste bry oss hela tiden. Ja, som sagt, åklagaren har alltså uppgett att han befarar att hälsotillståndet snabbt kan förvärras och att målsägarna då inte kommer kunna infinna sig vid en huvudförhandling. Och det går ju liksom inte dra mycket mer tydligt än så. Här gör man ju, det här är liksom worst case, alltså ytterlighets, det här är att dra det till sin ytterlighet när det har blivit sånt där fall alltså. Och om det är så där lagstiftningen ser ut nu då, när den försöker sträcka sig så långt den kan, då är det ju vad det är helt enkelt. Medan målsägarens ombud har anslutit sig till åklagarens begäran har, ja, han är sjuk, alltså målsägaren ombud, så har Alexander Schneider och Ian Lundin och Lundin Petroleum liksom vid tidigare tillfällen motsatt sig begäran. Och tingsrätten tog återigen beslutet att begäran om bevisupptagning utom huvudförhandlingen med målsäganden avslås. Ja, det är ju lite sådär alltså. Det är ännu inte klart när en huvudförhandling kan påbörjas, men det återstår en längre tid innan målsäganden kan höras inom ramen för en sådan förhandling. Utgångspunkten är emellertid att bevis ska tas upp vid en huvudförhandling utifrån det åklagaren angett, och det underlag som har getts in avseende XX hälsotillstånd anser tingsrätten inte att det framkommit tillräckliga skäl för att bifalla begäran om bevisupptagning utom huvudförhandling.
Ja, det är svensk lagstiftning. Det handlar om den svenska lagstiftningen. Det är precis som Robert O'Brien sa. Så det här handlar inte om ASAP Rocky. Det här handlar om det svenska rättssystemet. Det här rättssystemet som utgör fundamentet för den Stockholms byråkrati som genomsyrade Europa. Som den svenska syndafloden. Som polackerna så gärna anför. Och det här skedde vid Westfaliska freden 1648. Det var fantastiskt. Härliga tider. Strålande tider. Sa Tor Modén om pensionat paradiset eller i vårt fall då Hotel California. Ja, WHO då medger äntligen att covid-läckan då, eller covid-labbläckan är en möjlighet, alltså det här med att det är skapat i ett labb då. Och det är svårt att säga varför den här kraftiga attitydförändringen har skett, men det är väldigt svårt att förneka fakta, kan man ju säga, och fakta om vissa saker. Ja och nej, alltså i det här att det kommer nu samtidigt som allt det här andra kommer. Parallellt. Är det en tillfällighet? Eller klarar vi av att se att vi kan sätta ihop det här? Vad konstigt att det händer samtidigt. Alltså. Vilken jävla otursfredag egentligen för den djupa staten. Alltså så här mycket otur kan man ju bara inte drabba. Fattas bara att det blir liksom telekomstörningar vid testanläggningen för robotar. Och att telenäten går ner sig. Och att Johanneshovsbron eller Skanstullsbron då, och Söderleden stängs av samtidigt. Alltså. Ja. Och vi får för gudarna hoppas att det inte finns massor med folk som logerar sig i Katarinaberget och på Grand Hotel, alltså. Om inte annat så får de inte finnas i kulverten i alla fall heller, nej. Och det går ju långt ner i så fall, alltså. Ja, det var det 121 eller 131 meter där på Söder, men det tunnelbanestationerna, fan vad konstigt, alltså. Nu har det börjat läcka, alltså. Kanske de där byggmaskinerna som håller på och läcker sönder saker. Jag vet inte. Ja. I två år har statliga och globala medicinska institutioner som CDC och WHO tillsammans med lurendrejar som Anthony Fauci hänvisat till argument att covid-19 läckte från virologlabbet i Wuhan. Ja, vad ska vi säga? Ja. Det där är liksom konspirationsteorier, anser man då. Och ja, det är klart att, ja, vem vet alltså. Mm. Men i två år har mainstream media också sagt då liksom att de har krävt att det ska censureras, vad man blir avstängd på plattformarna då. Och man diskuterar de här bevisen för att det är så alltså. Och WHO har varit en ivrig beskyddare. Jag vet inte om WHO, den där Tedros, har han någonting att göra? Känner han någon som har något samband med den djupa staten? Alltså han pluggat någonstans när det gäller oss. Ja, och så vidare, ni vet. Det här. Mm. Kan man tänka sig sådär. Och WHO var en ivrig beskyddare av kinesiska regeringen och avfärdade alla påståenden om att de var inblandade i utveckling av covid-relaterade virus genom forskning om funktions- och gain of function, alltså funktionsvinster, alltså utökade funktioner. Men har de med gensaxen att göra här, månntro? Men att de ändå försvarar, kan det bero på att det finns en mycket större ekonomisk förlust att göra i Kina för en del, telekominfrastrukturellt anknytna eller kopplade företag i Sverige, som kommer från Sverige, som är Sverige som bas eller sät eller land. Mm, jag vet inte, kan det vara så? Ja, ingen aning faktiskt. Mm. Ja, bevisen har ökat under senare tid på att viruset åtminstone till existens och mutationsprocesser, om inte är direkt konstruerat, det matchar såna här konstiga liksom prover och sådär, och som har hållits i Wuhan-labbet då i flera år, och samma virusstammar existerar inte naturligt någonstans i närheten av Wuhan ens. Så bara i labbet avvikelsen på 4% kan förklaras av forskning om funktionsvinster, ja, gain of function, ja. Jaha,
Alltså, det här är nu bekräftade fakta och det här är finansierat av Anthony Fauci, eller Tony Fauci då. Och det verkar ju konstigt alltså. Ja. Och det här har finansierats i många år då, amerikanska staten och genom då Tony Fauci där. Det verkar ju dumt. Mm. Men han är nog inte kopplad till de här gensaxa-grejerna. Så han är nog inte bara en liten marionett i... Nej, det är han inte, nej. Nej, nej, så är det inte. Ja, det, och de här andra varianterna, de det här med fladdermössen och som blev kär i en myrslok och vad det nu var. Mm. Ja, jag vet inte. Det är ju konstigt det där. Ja. Och ja, jag vet inte. De kommer ju inte att erkänna och det går inte. De måste kämpa emot och varför måste de göra det? Annars hade det ju bara varit att låsa in dem. Jo, det är därför att det här måste pågå. Det här handlar om folkbildning. Det handlar inte om att Donald Trump ska bli president. Det handlar inte om Vladimir Putin, om han som person ska förbli rysk president och så vidare och så vidare och så vidare i det här. Det här handlar om de historiska förlopp som har förevarit och att människor får klart för sig anledningen till att olika skeden har sett ut som de har gjort utifrån olika intressen i sak alltså. Mm. Och att den här djupa staten, entiteten, har funnits väldigt, väldigt länge. Mm. Och så när man säger att det är Kina, då är det en stark förenkling alltså. Och den numera kultförklarade bilden som Johanna gjorde med, tillsammans med mig då på Globen med de här fyra figurerna, presidenterna. Ja, det är som det är nu alltså. Det är som det är. Mm. Och det kan alla se faktiskt. Jaha, och ett stort narkotikamål måste tas om efter grovt rättegångsfel. Det är nästan som man tror att de kör det här efter våra upplägg då. Så här tycker vi att ni ska skriva nu och så vidare. Och som alla har märkt då, så kommer ju det här myset på Facebook och de kommer ju inte direkt liksom. Det tar lite längre tid på Facebook än vad det gör på YouTube. Så typ en sådär en, ja, 10 timmar tar det att bearbeta de här mysen då i Sverige. Och som sagt, det här med att gå i takt, det är ju vad det är. Och ja, vi får väl acceptera att den här upparbetningstiden eller bearbetningstiden är lite utsträckt då. Det är ju inte så mycket att göra åt den saken faktiskt. Nej. Och ja, den här, ja, tänk om det här har varit så gammalt då, det som följer nu. Alltså, hur fan ska jag säga då liksom? Som sagt, ett stort narkotikamål måste tas om, beslöt hovrätten idag. Det här är alltså Aftonbladet, ojsan skojsan, ojsan Cantwell alltså. Och det kan man ju i någon mån ha synpunkter på, men nu är det ju en gång så också att det är inte Oisin Cantwell som bestämmer. Och därför blir det ju liksom en fasförskjutning i värdeladdningen på informationen som blir allt mer påtaglig. Och nu undrar ju vän av ordning då lite grann inför det vi ska läsa nu av Oisin Cantwell. Menar, kom han på det här igår kväll eller för ett par dagar sedan eller är det länge han har vetat om det här? I så fall undrar vi verkligen vad man har skrivit som han har gjort för. Vad är anledningen till det? Mm. Ja, ja. Som sagt, orsaken är bizarr. De två juristdomarna som i tingsrätten jobbade hemifrån under rättegången, alltså det där funkar inte. Att lagkloka domare inte begriper att de måste vara på plats är anmärkningsvärt. Det är en sak att nämndemän inte har alla grundläggande regler klara för sig, men jurister, frågetecken. Alltså, att den fysiska närvaron är viktig har att göra med viktiga bestämmelser i rättegångsbalken, alltså själva, ja, processdelen. Alltså, så här, det måste gå till för att garantera då rättssäkerheten. Det går inte att göra hur som helst, men här tycks det ha gått till hur som helst och då är frågan osökt. Gör man pausar och tänker man efter, hur länge kan det här ha pågått? Kan det här vara satt i system? Och hur vet man det liksom? Står det någonstans då i handlingarna att de inte var närvarande på plats? Eller vem är det som granskar det här då i så fall? Mm.
kan de ha valt att hålla den informationen på ett sätt som kanske möjligtvis inte uppfattas som övertydlig. Kan det vara så? Kan de ha satt det i system så att säga, att försöka dämpa intrycket av att det faktiskt inte var folk närvarande i tillräcklig omfattning i rättssalen vid pågående förhandling? Kan själva processrätten vara korrumperad? Vem kan vara så gemen? Ja, vad var han sa en gång den om det här, att bara en svensk kung kan vara så gemen så han ritar landgränser på en karta. Ja, vad tänkte de med det kanske? Kanske hade med Westfaliska freden att göra, vad vet jag. Ja, ja, i Sverige ska domar grundas på det som sägs och läggs fram under förhandlingen. Och det kan man ju tycka håller en viss logisk nivå alltså. Jurister talar om omedelbarhets- och muntlighetsprinciper. Då måste samtliga domare ha samma förutsättningar för att kunna värdera bevis. Och den som inte är på plats kan missa viktiga nyanser alltså. Det är därför man har så att säga den här förhandlingen. Och det här förfelar ju hela den prylen. Mm. Ja, hur kunde det gå så här snett? Det är inte lätt att förstå kanske, eller helt lätt att förstå. Men numera händer att åklagare och försvarare är med på länk alltså. Det är värre än så här alltså med andra ord. Se där alltså, jaha. Ja, både åklagare och försvarare. Ja. Man kan väl säga så här, är det lyckat verkligen att de här sidorna som ska då representera olika intressen och hålla så att säga, den svenska rätten helig och oantastlig, ja, håller på och micklar utanför. De får väl inte kontakta, men tänk om de gör det i alla fall då. Tänk om det är till och med så jävla illa så svarande advokaten och kärande advokaterna läser den anklagade och den anklagade, den anklagande och den anklagades ombud faktiskt förhandlar bakom ryggen på hela grejen och kanske till och med blandar in rätten i det. Kan det vara så det fungerar? Det skulle väl aldrig kunna vara så. Kanske det var övertydligt gjort någon gång också som... Ja, ja. Så pass. Vem vet, det kanske kommer fram. Vem vet, det kanske kommer fram alltså. Ja, möjligen trodde domarna att det inte var hela världen, även om det var det. Och i så fall så kan man ju säga så att du är väl ändå färdigklassificerad som kvalificerat olämpliga eller ha ett närmast patologiskt dåligt omdöme, naturligtvis grundat då på en moral som förvisso kan kallas svensk men ändå inte kan kallas särskilt smickrande för mänskligheten. Så tror jag nog man kan uttrycka saken utan att våga sig allt ut för tunn is då. Jaha, det är samtidigt utmärkt att hovrätten hade integritet nog att fatta ett obekvämt och ekonomiskt kostnadsbeslut redan den sammanlagda utgiften för advokater i målet ett antal miljoner kronor. Men så går det inte heller att sätta ett pris på rättssäkerheten. Det verkar vara viktigt med pengarna alltså. Mm. Priset alltså. Ja, jag vet inte jag. Verkar lite konstigt det här. Hur har man tänkt egentligen här? Mm. Ja. Som sagt, vad trodde de egentligen de här? Men det var första gången. Nej, det var inte det. Jag har en på telelänk där också. Tidigare. Mm. Det är inte så att man har använt den möjligheten och systematiserat det där för att kunna komma undan med och så vidare. Och sen har man vägt in då kostnaden för det här också.
vad samhällskostnaden skulle kunna tänkas bli för ena eller andra utfallet. Eller? Man gör det å ena sidan, men sen gör, låter man bli, man lovar. Det lovar de. Men det kommer ju nya exempel. Man hinner inte ens läsa så att säga, den här tidslinjen på Facebook, alltså, utan att få intrycket av att, va? Vad är det egentligen som pågår som faktiskt är, ens kan mista oss för att vara bra och ordentligt gjort liksom? Förlåt? Jag sa, ingenting. Nej, men ni vet, så att säga, va? Det är fantastiskt det här att få sitta här med er och sitta och orera och skratta lite åt det här, för det är faktiskt lite komiskt alltså. Jaha, och ja, det var Qatar som kontrollerade amerikansk utrikespolitik i många år, och man får väl så att säga, det var i The Global News, och man får väl nästan ana en viss sarkasm i det fall man inte kan göra det utan det blir rena muslimtrakasserierna. Då får man förstå att vederbörande kanske dels spelar teater och den här optiken måste fram och så vidare i den meningen. För alla borde vid det här laget egentligen ha fattat vad den här sunnisekteriska extremismen egentligen har varit för någonting, vem den har gynnat, vem som har skapat den, med vilket syfte och så vidare. Mm. Det är samma part som står och gapar om att det måste förbjudas och så vidare. Så här. Och det kan ingen med en halv hjärncell i behåll alltså tro att Sverigedemokraterna skulle existera utan migrationsfrågan. Det kan liksom ingen tro. Om det visar sig då att själva fundamentet för den verksamheten som bedrivs av AFS och Sverigedemokraterna och de här delarna av alternativrörelsen tillhör där, den falangen. Alltså, verkar inte det här lite konstigt alltihopa? Och kan det vara finnas en anledning till att de inte vill ta i det här med ekonomin till exempel? Jag vet inte, sådär liksom. Men ändå, alltså, det känns ändå lite märkligt det här tycker jag. Ja, det är ju fantastiskt. Och den här situationen som Kiev för närvarande befinner sig i, det kapslar in det här i detalj hur USAs engagemang kan leda till att ett land hamnar i nöd. Och det får man ju nästan tänka sig då att okej, det verkar ju som det här har pågått en stund, den här planeringen bakom det här. Och man kan ju säga så här att när vi kommer tillbaka lite, men om till exempel det här med att Fed kommer, nu kommer det in ett lagförslag här om att man ska då göra en revision av Fed. Och skulle man göra en sån revision kommer man hitta en jävla massa saker, va? Och då kommer vi undra vän av ordning då. Och om de här jävla massa sakerna sträcker sig från allt ifrån Iran-Contras-affären till gud vet vad, vilka rättsligt förkastliga beteenden som helst alltså. Då kan man ju säga så här, men vänta nu här. Har verkligen då svenska banker, som Svenska Handelsbanken till exempel, missat allt det här? Jag menar, snacka om och för det var väl så här, vill jag minnas, att 2008 eller så, sådär, när det var liksom någon problem på finansmarknaden där. Bara sekunder från att systemet kollapsade, säger Anders Borg innan han öppnade gylfen. Ja, men de här 64 miljarderna de fick av Fed då, i nödkredit. Det är konstigt. Varför var inte det en fråga för Svenska Riksbanken? Eller regeringen? Varför pratar inte svenska politiker om de här sakerna överhuvudtaget? Vad beror det på? Vad är det som är fel egentligen? Tycker de inte om varandra kanske? Jag vet inte vad det beror på. Ja. Jaha, och vad ska vi säga? Man kan inte släppa det här med Ukraina. Man kanske inte ska ha en president eller en resident som underlivsporslinet med en ryggsäck full med, vad man nu ska säga i det här. I form av affärskontakter som sonen har använt på det ena eller andra sättet. Och återigen, som vi sa från början, det här med hans dator, Hunter Bidens dator. Alltså, den ser ut som ett skolboksexempel. Ja, precis. En krackrökande torsk liksom.
men vänta nu, som presidentson. Och CIA och FBI satt på kammaren och missade det. Mm-hmm. Ja. Man får väl säga att det måste varit rätt mycket infiltration av den infiltration som av samhället som CIA och FBI bedrev. Alltså de strategerna där, de måste ha förstått att det här ser inte så bra ut. Det här kommer barka åt helvete. Det här går inte alltså. Nej, men hade det här varit på riktigt, då hade väl, och då visste väl CIA och FBI-chefer vad organisationen hade ägnat sig åt. Ja, men om det gällde Hunter Biden här, då hade väl han blivit överkörd av en annan crackpundare som sålde crack till honom då, när han hade snott en lastbil eller vad som helst. Och kört över Hunters bil eller så. Med Hunter i. Han hade ju råkat ut för en olycka såklart alltså. Om det här hade varit på riktigt, riktigt. Eller på riktigt, riktigt. Mm. Så blev det inte. Av någon anledning. Ja. Och det här är lite, som sagt, speciellt alltså. Det prestigefyllda Brookings-institutet alltså. Det är där Robert Kagan jobbar. Och Carl Bildt vistas en del där. Och Robert Kagan, han är gift med den här Victoria Nuland som var ambassadör i Ukraina när Majdan-tillställningen gick av stapeln. Det är hon som sa fuck EU. Mm. Mm. Man kan ju säga så här, det borde inte uppskattas på alla håll, inte kanske inte så där jättemycket, speciellt då på Arsenalsgatan 8C. Det här måste man nog nästan, så inspelningen kom ut också. Ja. Vem sköter avlyssningen där? Egentligen ens. Mm. Det har varit säck innan det kommer på sig. Under väldigt lång tid det här verkar det som. Mm. Sådär alltså. Och det, man måste nog säga så här, när det här oåterkalleligen blev uppenbart för den djupa staten. Det måste ändå ha varit den sämsta yrkesverksamma dagen i de människornas liv. Mm. Allting går åt helvete. Det går inte att backa. Vad man än försöker med. Vad konstigt. Mm. Ja, ja. Det kan man ju fundera lite på sådär alltså. Mm. Jaha, man har utsett i alla fall då, eller underlivsporslinet har utsett den pensionerade fyrstjärniga marinegeneralen John Allen på, som då har varit administrativ tjänstledig efter uppkomsten av en brännande rapport som avslöjar hur den tidigare befälhavaren för NATOs internationella säkerhetsstyrka ISAF jobbar på uppdrag av USA och ja, för rika persiska vikernationen Qatar alltså. Ja, men undrar om den här John Allen där alltså. Det är liksom John Allen. Det är nästan som John Foster eller Allen. Det är bara Allen Dahl alltså. John Allen, vilken lustighet alltså. Ja, jag vet inte alltså. Katarien. Är inte de som äger någon kanal? Jag har ingen aning. Ja. Qatar, en nation på västkusten av Persiska viken, är allas drömboende eftersom landet är hemmet för alla typer av bekvämligheter som tillfredsställer någons lyxiga drömmar. Och bakom riklighetens faner råkar det finnas ett annat Qatar som inte sällan gjorde sitt framträdande i den verkliga världen. Den idylliska platsen, ja, skyltar alltid med aldrig med rubrikerna för finansiering av terrornätverk och Al-Qaida. 2013 hade USAs finansminister sanktionerat en qatarier som heter Abd al-Rahman bin Ulmayr al-Nuyami. Mm, det var kort va? För hans roll som insamlingsledare och verkställande direktör för Al-Qaida på arabiska halvön
ACAP. Chockerande nog var när han tidigare anställd i Katars centralbank. Ja, men det där är konstigt alltså. Det där är ju konstigt och de kan inte påverka. Och är det så att man håller på med en internationellt koordinerad insats i folkbildningsprojektet, håller på med det nu alltså, för att förstå att den här har aldrig haft någon funktion, det här har bara varit en täckmantel för att alla inte ska se direkt att det är de enskilda bankerna som styr allting, och därför man håller sig med den här kulissen och har precis de här, så att säga, verktygen till förfogande i centralbanken som ska ge den trovärdigheten. Och sen har man spelat upp hela ekonomivetenskapen enligt ett manus och en dramaturgi som ska göra det här trovärdigt i människors ögon. Mm. Kan det vara så? Och sen har man haft sådana olika organisationer, ja, strukturer då, implementeringsorganisationer, implementeringsstrukturer då, alltså som Bilderberg, Davos, World Economic Forum. Ja. Det är på något vis samma sak som de här centralbankerna. Men ändå inte utåt sett. Men ändå är det alltså konstigt hur det här kommer sig. Klarar sig någon av de här lirarna utan telekominfrastruktur? Utan ström? Inte? Det moderna krigets största del är. Men om de inte har någon som helst koll på informationshantering och någon annan styr allt, vad konstigt. Men ja, dimensionerna kommer att rädda det här alltså. Då förändras allt det här. Mm. Dimensionerna gör att människor får en otrolig förståelse för sin historia som har lett dem till en plats de befinner sig på idag. Mm. Alltså gör de där nya dimensionerna det. Man kan säga så här, tvärtom. Om man får den förståelse för historien som man har upplevt och sätter det ur perspektivet av sig själv. Vad har jag blivit som en konsekvens av det här? Det jag visste då i förhållande till vad jag vet idag. Mm. Då kan man säga att det möjligen skapar en ny dimension. Men jag tror inte man ska sitta still och vänta. Jag tror det är liksom fel sätt, fel håll att titta på det här ifrån. Jag kan ha fel. Ja, men man får skoja lite om sånt där. Det tycker jag är bra. Ja, så det är bara att göra om och göra rätt för en del som håller på att hemfalla åt den här typen av resonemang fortfarande. Katars engagemang i den islamiska staten är en öppen hemlighet. Alltså, men Doha anlitade världen genom att visa upp makt och ägde det sortiment av media som hyser, ja, för helt enkelt driva sina berättelser då, som man hyser då, och typ det här Al Jazeera till exempel och såna grejer. Ja, den nuvarande gordiska knuten är att USA är insnärjd i Qatar som har sin rot ända tillbaka till Gulfkrisen då 2017. Samarbetet mellan Qatar, Saudiarabien, Bahrain och Förenade Arabemiraten är liksom lite anstött och lite stött i kanten alltså. Och ja, Man får nog säga att vem som har bestämt här och så vidare, det är inte skitsvårt. Man kan nog säga att det här med vem skapade egentligen det här då, alltså den sekteristiska extremismen, och vad var det för tid och vad skedde parallellt och hur var det egentligen med kemalisterna och alltså Kemal Atatürk och det här. Kände de till den djupa staten? Vad säger Recep Tayyip Erdogan idag? Så här, han säger att det har ju alltid funnits. Det var ju liksom, började ju inte då alltså. Nej, det gjorde ju inte det. Nej. Men för att se till att djupa staten ändå hade lite koll på det här tror jag. Så fick de ju en ny medborgare. Den är en svensk faktiskt också. Det kanske vi kommer ihåg vid det här laget. Alltså, han hette Gustav Oskar va, tror jag. Han hette va? Han ja. Vad han hade som skrev det avtalet och förnämliga förlängningen på avtalen efter opiumkrigen där, ja. I mitten, de var i mitten då på 1800-talet, alltså 46-48 där omkring var det här, ja. Och sen löpte ju de, sen så var det nya avtal där. Det var det 1907, va? Ja, just det där, ja. Det var ju öst där, ja.
Första diplomaten var han också där i väst. Från väst, ja. Mm. Du, vad fan, var det inte någon jävla revolution förresten också där med mina... Någon rysk revolution försökte där lite grann som misslyckades, va? Och men det han var Japan, det var i alla fall... Det var i alla fall, det var någon rysk-japansk krig där i alla fall som finansierade av västerländska bankirer. Men som tur var, eller naturligtvis som svensk, så kände inte Gustav Oskar så många bankirer. Och han hade ingen i familjen som kände en enda bankir. Det lovade de bestämt på förfrågan från svenska regeringen, som för övrigt bestod av... Ja, det var också släkten. Ja, just det, för fan, ja. Det var det. Så dumt. Ja, ja, ja. Och så att de inte... I den båten så satt de i den andra båten, och då höll de på med... Han Lindman mot han på Telekom också förresten. Jo, det var han ju också, va? Tokigt också. Ja, det där bolaget som gick upp i Ericsson på något vis här. Ja, det var så, ja. Mm. Det var ju han som gav den där roliga liljorna som var här innan revolutionen sen, alltså. Ja, just det, det var han, ja. Han gav honom stålar. Han var högledare i Amiral som gav den där bolsjevikrevolutionären stålar. Mm. Fan, lite konstigt ser det ju ändå ut, alltså. Och man kan ju säga så här, att man kan känna hur det alltid hänger, det kommer hänga ett tungt moln över huvudet på mig. Alltså jag kan känna det så här, att hur fan kunde jag vara så dum så jag trodde jag skulle gå hem med det där. Jag förklarar hur det funkar med Ivar Kryger. Nej, det räckte inte. Nej, det gjorde inte det. Det gjorde inte det. Det får vara lite mer, det räckte inte för folk. Jag hade inte den, vad ska vi kalla det för, den... Ja, omgivande kunskapen för att kunna relatera till. Alltså perspektivvidden blev alldeles för obetydlig för att ha någon, fylla någon som helst mening, alltså. Ja, men det var lite snett av mig att tro att folk hade engagerat sig så mycket i sin egen tillvaro. Man kan ju tro att det borde vara en sån sak som människor i allmänhet skulle vara intresserade av. Det visade sig sedan mer att det var en liten missbedömning helt enkelt. Jaha, och det här är ju någonting som är bortom pinsamt naturligtvis nu, och vad ska man säga, den här Global News, det är ju som sagt många gånger de här olika publikationerna, ja, det blir, kan verka lite eljest, men frågan är ändå då så här, om inte själva anslaget i det här, vem vet då, tänk så här då. Och jag får ju sånt här skickat och det här blir sätts upp på min sida. Och jag ser ju liksom att det här är ju precis tvärtom, alltså så, i den meningen. Ser man det ur det större perspektivet, vilka skapade det här till exempel? Komma till slutsatsen i det här, att hur den är så har USA själv knäböjt inför emirerna och Qatar. Deras utrikespolitik var länge under Dohans övervakning, ingen större överraskning dock. Ja, alltså det är ju naturligtvis vad man kan dra som slutsats utifrån optiken. Det kan man ju göra. Men nu vet ju vi också att det finns ett modus operandi hos den som författar regin i det här. Och nu kan det ju till och med vara så att den som tidigare författade regin har fått ge vika under lång tid. Stacklet har varit på alltså under lång tid för att skapa en bild, en optik, ett intryck som genom sin reflexiva kontrolleffekt ökar människors förståelse. Alltså, det här är ju helt galet, alltså. Det kan ju bara inte vara så här, det här måste ju vara något annat. Kan ju ingen tro att ett så här litet land liksom... Nej, det händer ju inte. Och de har ju inte visat sig så särskilt blyga för att intervenera i länder. Och om så skulle... Att inte någon president ens kom på, alltså. Att de har så mycket dollar. Ja, men nu är det ju så här. De har så mycket dollar, men dollar är ju er valuta. Ni kan ju bara göra dollar. Det kan inte de. Ni behöver deras olja. Ja, varför går ni inte dit och tar oljan bara då? Vad är problemet? Och så vidare. Och det här är ju det som ska hända. Det är det här människor ska se. Det är det här människor ska förstå, alltså, nu. Ja. Och det är lite trevligt att det här blir så tydligt nu. Och i samband med det här, då handlar ju det här handlar ju till inte obetydliga delar om svenska intressen. Alltså det är ju hela kärnan i det här, då, så att säga, själva kärnan
Alltså kärnans kärna alltså. Och ja, det verkar vara kärlek band i mig alltså. Och vad ska man säga? Staten säljer Saabs tidigare dotterbolag Orio för 500 miljoner kronor i dagens juridik. Det är ju så. Det verkar som att investorbolag verkar inte vara någonting som den här fredagen i vart fall kommer att vidkännas några stora positiva kursutvecklingstendenser. Nej, man kan ju, ska man ju vända på det och säga så här. Så mycket ner som det går nu, ja, då måste ju alla förändringar bli till det bättre. Så, det, så tendenser visst, men okej då. Jaha, och varför finns det klimatbonusar? Regeringen drar in klimatbonusarna, de behöver inte de här stöden då. Och det blir ingen klimatbonus om du köper en bil som kostar mer än 700 000 kronor, deklarerar Annika Strandhäll. Ja. Ja, men de behöver inte det här stödet. Bilar som kostar så där mycket, för de behöver liksom inget. Och de som har samlat, sparat ihop på det här till att få de här, ja, tycker naturligtvis att det var ju jättebra. Jaha. Ja. Och jag såg igår då att ett batteri alltså, i något sammanhang där, så motsvarar då 20 000 andra batterier. Men vänta här nu. Så det håller 20 000 så långt till. Nej, det var inte det. Alltså, utan det går ju att ladda upp så det motsvarar då. 20, då blir det materialaspekten på det då. Som är frågan. Men är det verkligen det som är frågan? Frågan är väl om energin man fyller det där med då, så att säga. Var kommer den ifrån? Ja, man kan ju säga att det är inte sällan så att det här uppladdningsbara på något vis kommer någonstans ifrån, alltså den elektriska energin. Och den kommer inte sällan ifrån någon kinetisk energi. Mm. Så det sitter någonting som snurrar någonstans och med magneter på. Ja, kan vara vattenkraft. Men det är inte så vanligt som man tror. Det är oftast olja. Som får de här sakerna som genererar, som kallar för generatorer då. Ja, att generera energi. Ja. Det här är lite konstigt. Och som sagt, den här... Hela den här prylen kan man ju säga är lite udda, och visste man inte det här från början egentligen med elbilarna? Det här med Darknet, kommer du ihåg det? Det här med Tor också. Om man nu vet då, eller visste, att plattformarna skapades av, till och med att hela internet skapades av det militärindustriella komplexet och den djupa staten och... Och sen kommer något som heter Tor, va, som ska vara en kryptering som gör att det kan inte man läsa, det går inte att bryta. Vad konstigt, va? Varför tillät de det? Eller? Hur var det på något annat vis kanske? Alltså var det så det var. Tillströmningen till de här tjänsterna och de här programmen, det var naturligtvis massiv. Då fnissades det glatt på sina håll. Inte minst på Lidingövägen. Ja, det var ju så. Ja. Vilka jävla idioter var det de som sa. Fan, man trodde vilken jävla effekt, va? Okej. Ja, men sådär, ja. Sådär, ja. Lite darknet-varning alltså på det här. Det har nog varit så. Gör man ett darknet liksom, talar om det. Varför kallar man det för darknet för nu i taget? Liksom, det får genomslag liksom. Det är som Björnligan alltså. Man har en nummerskylt på bröstet och björnbusemasker liksom. Springer runt i fångdräkterna för att vara extra tydliga. Ja. Vad menar Kalle Anka då med det här egentligen? Ja. Tänk att det var så... De satt in, det var det som var tjuvheden, att visa upp att man var tjuv. Lite grann som hojgängen faktiskt. Sådär. Man ska begå kriminalitet så man går runt med en stor skylt på ryggen. Ja.
Nu har väl i och för sig det bättrat sig i den meningen. Nu har ju faktiskt rätt många i hojsvängen förstått att det där kanske vi ska ge fan i, va? Ska vi hålla på med, då får man nog faktiskt lag efter läge. Men å andra sidan har underrättelsetjänsterna kommit på för rätt länge sedan att ja, ska man ja, ha någon stil på de här eller kontroll på situationen, då bör man väl kanske möjligen också ja, finnas lite på insidan helt enkelt. Mm. Det gäller ju där som överallt annars helt enkelt. Så, mm. Visst, då ska man ha något gjort som man inte kan skita ner fingrarna med själv. Ja, då finns ju, så att säga, det är det man använder sådana här organisationer till. Faktiskt. Så är det. Över hela världen och så har det alltid varit. Och hade det inte varit så hade inte de funnits. Helt enkelt. Riksbanken vill skruva upp det kontracykliska buffertkravet för banker snabbare och mer än vad Finansinspektionen föreslagit. Situationen är exceptionell, skriver Riksbanken i ett PM i morse då, och vill höja bankernas kapitalkrav då alltså. Och vad är det här för någonting som vi har sagt nu här? Ja, det handlar om förtroende. Det handlar ju inte om att ändra de här, det här kapitalkvotskravet då som man ska ja, eller kontracykliska buffertkravet här alltså. Mm. Vad består det här kapitalet då? För någonting som är sådär extra guld värt alltså. Mm. Bästa. Mm. Vad består det av? Mm. Alltså räntebelastade skulder, ja. Jaha. Jaha. Det var ju konstigt. Mm. Ja, men då kan jag ha guld istället. Ja, men vänta nu. När man mäter det där guldet då, i förhållande till någonting, då är det väl ändå valuta. Och den här valutan består ju som sagt av någonting som numera har blivit ett problem. Alltså det här enskilt kontrollerade räntebelastade skuldverktyget. Alltså. Mm. Så inneboende natur och funktion och karaktär alltså. Eller inneboende funktionsmässig karaktär. Mm. Ja, det där verkar konstigt. Alltså, verkar, liksom som de sitter i skiten helt enkelt. Jag vet inte, men jag kan ha fel. Men ändå, jag tycker det känns lite så. Alltså. Jaha, och Stefan Ingves sommarpratar alltså den 24 juli. Det kanske man ska titta lite på. För Åland är på väg upp alltså. I publikens, eller den publika radarskärmsbilden alltså. Mm. Ja, konstigt. Ja. Jaha. Det är ju lite sådär lustigt att konstatera det här med USA och den roll som svenskar tycks ha spelat i det här. Och det gäller ju inte bara hon, ja, Donan Granqvist där alltså. Ja. Det verkar som det ligger liksom lite bakom hela tiden alltså. Och det här med röstsedlarna där till exempel. Hur är det i Sverige egentligen? Hur säkerställs röstlängderna här? Vem är det som har hand om det där egentligen? Den där valmyndigheten, vad är det för några? Är det någonting som sitter på skattemyndigheten kanske? Ja, de, ja vänta. Är det inte de som utför där någon form av grunder för ID och folkbokföring och sånt där. Den heter visst val-ID då, de här prylarna med valet alltså. Inte det liksom, det finns ingen risk att den här skattemyndigheten pysslar med något fuffens sett ur samhällsnyttoperspektivet. Och då menar jag inte samhället som har varit och det djupa statens samhälle, för det har inte gjorts några avkall på insatserna för att upprätthålla systemet. Ja, hindrar från att haverera. Mm. Men svenska val, det är något att ha. Mm. Och de är inte alls riggade. Inte alls. Nej. Och skattemyndigheten, de erkänner gärna hur hela bilden ser ut. Mm. Men tänk om någon sagt åt någon någonting. Mm.
Tänk om någon har avlyssnat, dokumenterat en massa saker. Ja. Tänk om röstlängden är förfalskad. Tänk om rösträkningen är förfalskad. Tänk om allt det här finns dokumenterat. Mm. Ja, då blir det ju tokigt för många, så kan man ju säga. Det är ju lite tråkigt. I USA så verkar det bli bara värre alltså med det här med valet. Det verkar som det har fuskats en hel del och ljugits lite grann också ovanpå det. Mm. Ja, det är när de ska sopa igen också som folk tenderar att göra bort sig. Ja. Som sagt, det där är lite speciellt så här på en sån här fredag. Och det är massa obekväma sanningar som kommer fram och har kommit fram och naturligtvis ännu mer kommer att komma fram i de här sammanhangen. Ja, och så är det som sagt, det verkar ha varit lite problem med framkomligheten på Söderleden och Skanstullsbron så här lagom till fredagen. Mm, vad är det där för någonting egentligen? Vad är det för konstig vattenläcka? Märkligt. Bara stänga av den. Ja, den går ju rakt under Åsö gymnasium där. Mm. Konstigt hur det kan vara här i världen. Mm. Jaha. Ja. Det här stoppar upp så att säga trafiken ganska effektivt. En konstig formulering det där. Med vattenläckan. Mm. Ganska effektivt. Vad säger det om avsikten när man uttrycker sig så? Så konstigt kan man väl inte uttrycka sig. Verkar jättekonstigt tycker jag i alla fall. Men ja, jag reagerar på det i alla fall. Ja. Och det får man väl säga att ni får, eller man ska liksom vara lite aktsam på formuleringar i de här sammanhangen just nu. Och det är ju liksom... Det är en och samma part, det är en och samma modus operandi som har verkat och varat och verkat under rätt många hundra år. Va? Och det här måste förklaras, belysas, skapas optik för. Så att människor förstår, kan ta till sig och leda utvecklingen av omvärlden i förhållande till sig själv till den punkt där de nu befinner sig. Det är det här handlar om. Det är folkbildning. Och om inte annat så ur det perspektivet kan man lätt förstå att det här är världens genom tiderna största folkbildningsprojekt utan någon som helst jämförelse. Utan någon som helst jämförelse. Ja, och det är värt en viss respekt, måste man ju säga. Och som sagt, det är som det är med framgångarna för Arsenalsgatan 8C. Och naturligtvis är det ju som så att de spelar med i det här och spelar boll. För annars hade det varit... Ja, nej, det går inte. De är med i det här. Och med all sannolikhet inte med någon större fri vilja i det här. Därtill finns det alldeles för mycket historiska aspekter på det här som inte länder vederbörande till annat än efterrättelse. Till den verklighet som faktiskt råder. Mm. Det är slut på lögnerna, det är slut på bedrägerierna, det är slut på vilseledningen. Det är slut på att verka utan att synas. Så är det. Och uppgifter kommer in då naturligtvis de här dagen, en sån här dag att Christer Gardell, han har storsålt i ABB. Han vet väl ungefär vad det här handlar om. Och CVN har minskat sitt innehav i ABB från nästan 5% till strax över 3% enligt schweiziska medieuppgifter. Aktivistfonden avböjer att kommentera men har nyligen talat om stora portföljomflyttningar. Och ja, vad kan det där röra sig om alltså? Mm, man tror inte på stigande kursvärde. Det tror du var rätt såklart alltså. Faktiskt. Ja.
Han ger ju i alla fall sken av ett fallande kursvärde. Det måste man ju säga. Att det är vad han tror ska komma. Och jaha, framtidens arméer kan bestå av kylskåp, kameror och uppkopplade prylor. Det varnar flera experter för sen det visar sig att uppkopplade kameror ligger bakom delar av fredagens omfattande överbelastningsattack. Alltså, en olycka kommer sällan ensam uppenbarligen. Och det här kan man ju tycka är ju märkligt alltså. Och vi kommer att se mer av det här, säger teknikforskaren Lisa Katt i... Ja, det är ju speciellt får man ändå säga här. Och jag tror nog inte att ja, det är det sista vi ser i de sammanhangen i vad som nu kommer alltså. Ja, någonstans tror jag nog att många kommer tycka att det här är fantastiskt. Och det är fantastiskt också, det är det. Det är riktigt fantastiskt. Och ja, jag tror att mycket av tillvaron kommer att bli helt annorlunda. Men först kommer det naturligtvis att gå ner i den omfattning som krävs för att så mycket lidande ska uppstå som bibringar tillräckligt med visdom med tiden. Det är ofrånkomligt så att det är exakt den mängden som måste bli. Det är ingenting att tycka om. Och det är ingenting att vara otålig om, det är bara som det är. Det kan inte vara på något annat sätt. Och det måste alltså bara vara så. Det går inte annars. Det är bara så samhället kan utvecklas. Eller också går vi under. Det är de två sakerna. Så. Ja, och eftersom det här sker nu, som sker, ja, så kan det bara bli som det blir. Ja, och så vidare. Och ja, det här kanske säger någonstans också att man... ska vara lite vaksam på vad man önskar sig i de här sammanhangen nu. Det är ju inte, det är ju lätt hänt att det blir fel här nu om man inte har riktig koll på vad man önskar sig, så man kan skapa ett stort missnöje kanske, jag vet inte. Sådär. Och nu blir det alltså ja, en åkning som heter duga alltså, och den analogiska doften av radon sprider sig alltså samtidigt som Sten Allans aktiestock, jag tänkte skriva kölstock, förtärs av termiter. Och det kan ju låta lite kryptiskt, men allt får sin förklaring i följande då alltså. Idag producerar Kubal 115 000 ton primäraluminium per år. En jättesatsning på omsättning. Omsmältning ska nu öka produktionen till 135 årston alltså. Det här visar att vi kan tänka långsiktigt, säger Mats Andersson, produktionschef på Kubal. Jaha, men nu skulle ju det där läggas ner eller motsvarande då, och kommunen var inblandad. Det verkar liksom som att de vet någonting på Kubal som inte verkar riktigt allmänt känt överallt ändå. Alltså, kan det vara så? Jag tror det. Jag tror det. Jag tror det är så. Jag vet att det är så faktiskt. Och vad har det att göra med den här konstiga inledningen? Nu jävlar det mig blir råk av. Och vi känner den analogiska doften av radon i luften. Samtidigt som Sten Allan sagt i stock fortfarande. Eller förtärs av termiter. Det där radonet, vad fan är det för någonting med någonting att göra? Det är ju visst i Sundsvall i Kalkutta där. Alltså det där ska vara så att det är massa skolor som visar alltså, ökade radonhalter. På något märkligt vis alltså. Det är jättedåligt med gränsvärden alltså. Det är värdelöst alltså. Och det är ju inga sådana här stora betongkomplex alltså. Så. Nej, det är ju inte det. Men jag får fan för mig att det här med radon alltså. Radonmätning, inte det lite PCR-varningstest? Eller PCR-testvarning på det? Är inte det? Det skulle kunna vara det. Men fan vet det liksom? Du kan inte liksom se här. Är det radon i luften? Jag känner inget. Det luktar radon. Mm. Ja, det är därför det var analogisk doft. Alltså det, ja, så det. En metaforisk beskrivning. Alltså. Ja. Analogen alltså. Ja, vad konstigt. Vadå radon i luften? Det är ju bara problem. Det är fastighetsägaren får sanera liksom. Sånt där. Mm, så kan det vara. Ja,
Du, alla de här myndigheterna alltså i Calcutta där alltså. De har ju fått fick just en sån här gemensam fastighetsägare, alla viktiga i alla fall. Alla de juridiska instanserna, polisen. Försäkringskassan. Fan vet de inte, Skife fick en släng av sleven också, han är ju ägare där tror jag. Skife var lite sådär halvruttet tror jag va. Det var nästan som man fick för sig att det var ett skämt med dem. Brännvinsfabrik i provsmakning i Matfors och sådär. Det var ju bra ort och kanske till maten. Men, ja, lite sådär va. Fan vad konstigt det här är konstigt. Alltså. Men ändå är det lite märkligt det där. Alltså en privat aktieägare där. Eller privat ägt och företaget. Alltså privat ägt alltså. Köper alla fastigheterna. Där de här instanserna finns. Ja, det kommer, om det kommer någon sån här utländsk då, säger han, jag vill hyra den här fastigheten alltså, du får så här mycket betalt alltså, då är ju ändå aktiebolagslagen lite sådär ja, som den är alltså. Man måste ju tänka på bolag, man måste tänka på aktieägarna i det här, det står ju så. Så det är ju så är det ju ja. Men om det skulle visa sig att det är sån här värsta radonet, så är det liksom en hälsovådligt att vistas i de här lokalerna, då blir det ju problem direkt så att säga, det går inte ens att prata om. Då måste ju hyresgästerna bara lyda när fastighetsägaren säger att de måste utrymma för och radonsanera till exempel. Så det kan ju säkert finnas flera olika metoder att göra det på om man nu känner att det skulle vara nödvändigt. Det verkar ju konstigt. Ja. Och vad skulle de göra? Alltså, de skulle öka produktionen till 135 000 ton. De skulle liksom satsa på någon form av metallåtervinning, va? Var det, har jag för mig. Har jag misstagit mig där, tror jag? Nej, det har jag inte. Jag har inte gjort det. Men finns det någon metallåtervinningsverksamhet i Calcutta? Ja, just det, gör det. Alltså, stena recycling. Ja. Stena? Ja. Sten Allan. Sten Allan, ja. Ja, just det. Så var det. Sten Allan Olsson, ja. Kan det vara så här jävligt? Kan det vara planerat? Kan det vara meningen att vi ska sitta och lägga pussel tillsammans i myssammanhang? Kan det vara något man tänkt det? Ja, gulle. Ja, man vet ju inte. Eller hur? Och som sagt, på temat allt som nu sker ligger inte i fokus, och det är liksom kanske inte folk tänker på, men det här sker ju faktiskt parallellt alltså. Nu var det världens jävla elände med Sundsvalls oligarkin och så vidare, och nu ska man öka verksamheten, och det här sker alltså samtidigt som varenda jävla djupa staten institution då byter fastighetsägare. Ja, vad konstigt. Och Kubal då lägger sig i helt plötsligt när, och om man inte visste bättre skulle man ju kunna säga så här att det kan nog tänkas bli vissa känningar på underleverantörskadern i Calcutta till den tunga industrin alltså. Det ska man nog inte, man strukturerar om i inte obetydlig omfattning samtidigt som man så att säga renodlar under entreprenörskapet där. Det kan man ju säga, det verkar liksom som att man försöker tvätta ur det här på bred front faktiskt. Man kan säga så här att det är bara en sån grej när att Kubal hör av sig till underentreprenörer och frågar om de kan tänka sig att ta underentreprenör där. Känns inte det som någonting som är väldigt avvikande från vad som brukar vara gängse norm? Man kan väl säga så här, i det fall det förekommer korruption i Sundsvall, så, och det kan vi nästan, den sarkasmen kan vi bespara oss. Här, så här, normalt sett så är det ju någonstans så här, därför att det kostar ju någonting att få den här entreprenaden. Alltså det är ju inköparen som ska ha någonting för att sätta det här
helt enkelt. Mm. Och det är ju liksom någonting som aldrig kommer ut på någon marknad på det viset. Det är ju ingen statlig historia där det måste vara en massa anbud och skit liksom. Det finns ingen lag om offentlig upphandling där. Det är ju enskilda vinstmaximeringsintressen som styr. Mm. Men ändå alltså, så tycks allting gå baklänges på något vis. Inte nödvändigtvis upp och ner. Men det tycks vecklas upp sig baklänges i det här. Konstigt va? Jag vet inte. Jo, det vet jag. Faktiskt. Ja, och vi får väl i någon mån också liksom tänka och ha en viss respekt för att alla inte riktigt är med så här långt fram på bollen i resonemanget. Alltså i resonemanget på bollen. Så. Och jag vet inte. Ja, många fler kan se vad någonting egentligen är alltså. Eller kan nu se vad någonting egentligen är. Men inte riktigt vad det här egentligen drar med sig för någonting alltså. Man kan väl se då liksom det här med ja, Kubal och räkna ut att ja, men om man säger så där, då tänker de i alla fall inte gå under imorgon liksom. Och om de ska slänga upp ett extra smältverk och såna här grejer alltså. Och verkar inte emotse några större problem med energiförsörjning. Alltså det finns ju en rad olika konsekvenser man kan dra direkt av det. Men inte nödvändigtvis det att man ska säga dra det här i eller ur särskilt många parallella perspektiv. Så det där ligger vi inte riktigt än. Och först när man kan göra det kan man ju så att säga göra en mer övergripande. Du måste ju koppla ihop det med någonting parallellt. Alltså skapa då en tredje möjlig synergieffekt så att säga, för de intressen som verkar. Och nu ska man minnas då återigen att det här är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och det grundar sig i sin tur på ett eller en stingoperation i USA alltså. Och sen måste allt det här koordineras, det här går inte att komma åt annars. Och vi, ja, så att säga, vi är liksom framme nu när vi väver ihop det lite mer också och ända utifrån och ända in då i det här. Och ja, skräckporren måste alltså fortsätta, även om den är av tämligen löjeväckande natur och så. Det måste vara sådär, ja. Och ja, det måste så att säga göra vägen bakifrån till nu ett levande i optiken i det här. Det är liksom viktigt. Det är det handlar om. Det handlar om individen, det handlar om individens utveckling. Det handlar om att individens utveckling är vad som ligger i grund för samhällets utveckling. Och det är bara så vi kan komma framåt i det här. Och det är jättebra om man försöker minnas det här då lite grann. Och som sagt, fokusförskjutning fungerar även det som metod åt båda hållen i det här. Och nu handlar det ju i mångt och mycket om så att säga att skjuta högt över trädtopparna. Det är liksom over the top argumentation eller retorik som gäller här alltså. Och folk ska se att det där är en uppenbart avskjuten bombsalva helt enkelt. Och då kommer frågan varför. Varför gör de så här ändå liksom? Jaha, och ja, någonstans så man får hålla i minnet och sinnet alltså att det är inte så särskilt lätt för alla och därför måste det här ta tid. För de måste med alltså av det enkla skälet att samhället måste utvecklas. Och vi gör inte så att säga heller, det ska man också veta så här, det är. Och det är lite av problemet med att bedriva den här typen av verksamhet, att man sitter där man sitter och även det blir ofta till navelskådning. Man tänker så här, det här förstår jag och liksom så vidare. Och lär man sig efter ett tag, börjar man begripa, det handlar inte om vad man läser, det handlar om att slippa läsa allting. Det handlar om att sålla information, inte försöka få in mycket information. Det måste ju vara någonting att få in också sådär. Och många människor har ju liksom fortfarande tilltro att det är mycket snabbare att läsa böcker än att slå saker på dator. Och sen är det 1000 sidor eller 999 sidor med information som man faktiskt inte behöver för att skapa ett sammanhang. Och så är det en sida med information som är kritisk. Sådär.
och så vidare. Det här är många aspekter på samma sak alltså. Jaha, och var vi befinner oss nu i utvecklingen då, och det kan man väl säga då med avseende på November Rain då, kan vi kalla det för att vara lite Guns N' Rosesk då. Och jag tror någonstans att november kommer tillbaka till och från, och det kom ju tillbaka redan 2019 där november, och det hände ju någonting med svensk industris tillstånd, någonting blev ganska påtagligt. Och ja, som sagt, by the way då, en revision av Fed, ja, som bland all övrig kriminalitet visar till exempel att Handelsbanken fick 64 miljarder av Fed 2008 i krisstöd. Och är det seriöst det här alltså? I så fall så måste man ju säga så här, då måste man ju kunna SCBs kopplingar till ja, Ericsson, de kan ju inte liksom anses obetydliga så. Det måste vara svårt att säga, tror jag. Ja, sådär. Och har man hållit på med det här och med terrorism och såna här grejer, finansierat terrorister, ja, då är det möjligen att man så att säga befinner sig i regionerna för ja, så att säga militära rättsliga påföljder i USA alltså. Ja. Och ja, men som sagt, vem är P? Det kan man ju fråga sig. Och möjligtvis är det väl så att Jakob kanske bara, ja, tvingas stå med skylten. Den har de ju kört förr då, så att säga, med brorsan. Skylde på brollan liksom. Ja, i Washington förhandlingarna. Mm. Men som sagt, nu är det nog tunt med utpressningsmöjligheterna. Nu är det inte som den gången. Det är inte alls samma sak som vi har sagt hela tiden att det skulle bli. Alltså. Den går inte igen. Alltså, det här minns folk som har så att säga inhämtat den information som krävs för att få rättsbeslutsunderlag i förhållande till verkligheten. De vet det här. Helt jävla säkert. Jaha. Som sagt, om amerikanska myndigheter slår fast att Ericsson undanhållit information, kommer det bli extremt dyrt för bolaget, säger herr Utterström. Även om man som företag vidtar alla åtgärder man förväntas göra om man får reda på att det förekommit korruption, så blir det dyrt. Men om man inte gör något alls, ja, då blir det extremt dyrt. Oj då. I samband med rapporten publicerade gjorde bolagets vd Börje Ekholm en intervju med Dagens Industri. Vad vi ser är att man har köpt transportvägar genom områden som har kontrollerats av terroristorganisationer inklusive ISIS. Vi har inte med de möjligheter vi har kunnat fastställa vem som är den slutliga mottagaren av de här betalningarna, sa han då. Ja, vad ska man säga? De har inga avlyssningsmöjligheter alltså. Nej. Men man kan väl säga så här, att det var i alla fall helt säkert att amerikanska justitiedepartementet, amerikanska militären och en rad andra instanser var, ja, så att säga, fundamentalt och livsavgörande beroende av telekominfrastrukturen. Det hade inte blivit något avlyssnat alls. Och man kan ju säga så här, om Ericsson visste att de var i märket, och att nu skulle hela jävla världen jaga dem, vad skulle de göra då? Då skulle det bli mörkt. Var så säker. De kunde stänga av strömmen också. Mm. Men det gjorde de inte. Mm. Man kan säga så här, att för att det inte ska hända, och att de som motverkar den djupa staten inte ska stå utan kontroll. Mm. Då måste man utöva kontroll över Ericsson. Man kan inte låta dem ha kontrollen. Det går inte. Så redan där måste det ha varit klart. Mm. Det måste ha varit så. Mm. Och då kommer ju det här med att man utsätts för det ena eller andra. Ja, så är det ju. Och man kan till och med vara helt säker på att några av de här grejerna som människor har drabbats för, det har faktiskt skett av en anledning. Och den anledningen behöver inte vara den allra sämsta ur samhällets perspektiv. Jag kan ju för eget vidkommande säga så här. Hade inte jag hamnat i bråk med
ja, vad ska vi kalla dem för, det jag en gång tillhörde. Så att säga, vi har hamnat på kontracyklisk kurs. Ja, men då kan man säga så här, jag hade levt ett annat liv idag. Helt säkert. Helt säkert. Jag resonerar så här att ja, så länge de inte bryr sig om mig så bryr jag mig inte om dem. Mm, eller omvänt kan jag säga så här. Ja, jag bryr mig inte om dem så bryr de sig inte om mig. Men det gör de förr eller senare. Så där. Man börjar, det behövs inte mycket alltså. Det räcker med att börja babbla om det här. Jag har redan babblat om de här pengarna för mycket alltså. Och inte blev det bättre av det här med krogarna, nattklubbarna, kriminalunderrättelsetjänsten, krogkommissioner och de här grejerna. Det blev inget bättre av det inte. Bosams istället. Nej, det blev det inte. Nej, nej. Ja, det var till och med Säpo på någon rättegång. Ja, alltså en civilrättslig rättegång för att vakta att jag inte skulle bli galen, tänkte de. Ja, det var ingen så att säga, teater alls. Nej, och det blev det ju inte mindre tydligt. Det där, och det noterades av många människor, ska jag säga, verkligen många människor, till och med i andra länder. Så där, så det var lite lustigt kanske. Ja, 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 men man får väl se det för vad det är kanske då. Då. Och vad är det då egentligen det här? Ja, lite det jag är inne på här. Det behöver ju, det där kan man säga, och det är åt mitt håll då kan man säga, som mig som person, enskild person. Och det är ju liksom ganska smått så där, det är ju inte så jätteviktigt på det viset. Alltså, även om man kanske i några kan tycka att det är stort och sådär, men det är inte det faktiskt. Och man kan ju vända på det och säga så här istället, för att ta det åt andra hållet då. Uppåt, utåt. Det här med Ericsson, alltså mutorna. Tänk om det är något annat också. Tänk om det är ett Sassman-fönster. Fast i mycket större omfattning. För det var väl så här va? Man måste väl ha kontrollerat det här. Sen annars hade det varit strul över hela världen. I 184 länder åtminstone. Mm. Det hade det ju varit. När man märker att utvecklingen är som den är. Varför har de inte använt de här musklerna för? Någon gång så körde man ett race då i, om det var Uruguay eller Paraguay, det kommer jag inte ihåg, men ja, något av dem i alla fall. Och Argentina stängde man av strömmen helt bara för att bevisa att förekomsten av den typen av makt. Liksom som en signal på att det finns faktiskt den möjligheten. Mm. Och då undrar ju vännen vår nu, varför har man inte gjort det då? Om nu kaos är det man alltid eftersträvar i de här sammanhangen. Och då kommer den här sällsynt ogenomtänkta ordning och kaos och det här. Ja, men det vill ju till då att man är starkaste kraften när man ställer till kaos och så, så där. Och man vet man det kan man ju ha det. Då är det ju lugnt, då kan man ju så att säga styra utvecklingen där utifrån det då. Men om det nu är så att det finns andra som förstår, man har ingen informationsfördel i det sammanhanget längre, då är det ju lite annorlunda. Inte bara så jävla lite heller, rätt mycket ordentligt skulle man kunna säga. Ja, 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 ja. Tänk om det här är liksom ett fönster då som kan kombineras med information gällande parallella utvecklingsförlopp då, till exempel som exempelvis underrättelsetjänstkollektivet och utrikesdepartementet, vad de håller på med genom åren egentligen. I de här sammanhangen. Kan det här vara sånt som leder in? Kan det vara rent ut så att Ericsson har för att skydda sig själva i sitt samarbete med olika länders regeringar faktiskt skaffa sig information för att skydda sig själva? De har inte bara de här investeringsskyddsavtalen. De har faktiskt en massa hållhakar också i en rad olika sammanhang som man kan använda för att utöva påtryckningar på regeringar. Men vad sa han inte, muta eller hota sig till kontrakt någon där, någon var någon presidentfigur eller sådär, var det inte så? Jaha, kan det vara det han menat? Jag vet inte faktiskt, det där är ju konstigt alltså. Ja, ja, och det här ligger ju ett bolag då. Och så sagt, det går ju inte att fälla dem för mänskliga rättigheter. Eller brott mot mänskliga rättigheter i Sverige eller svensk
Eller in i det svenska rättssystemet på det viset. Det är svårt alltså. Så egentligen så vet jag inte om den här Lundin-prylen är riktigt seriöst som exempel. Det är ju uppenbart att det är övertydligt så att säga vad det här handlar om. Det är lite övertydligt ur alla perspektiv, inte bara de processrättsliga alltså, utan det finns lite fler saker då, förutom att den här cancersjuk och inte har råd att betala för vården och bla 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 och sådär. Alltså, det här är jättetydlig optik alltså. Och det gäller att få folk att hänga med på de här detaljerna, inte bara liksom läsa då så att säga under rubriken och sen så är det färdigfattat liksom, tycker de. Och, men att det ligger ett bolag i det här sammanhanget och en myndighet och som SEC fastställer slutgiltigt då att det är på det ena eller andra sättet. Vad blir det här för någonting då för amerikansk militär straffrätt och vad händer det här egentligen? Kan det vara det som man försöker visa då liksom, att det här går, det är inte okej, alltså det svenska rättssystemet är inte okej i den meningen. Det är gjort för att de här ska klara sig hela tiden. Som vi har sagt då, att det här är bara möjligt om man har ett sånt. Så vi brukar ju ta Fiskögat och Gulnara Karimova, det exemplet har, som ni har, ja, ni drömmer mardrömmar om mig när ni ser det där alltså. Ja, och ja, som sagt, ja, och den som hört och sett allt via kontroll och telekom då, infrastruktur och vidare och inte agera på de här uppenbara brotten då. Vad säger det liksom? För i några fall det här med när Uppdrag granskning körde upp det här. Menar de på allvar då att vi ska tro att vad fick de här filmerna ifrån överhuvudtaget? För var det tillhandahöll då Uzbekistan, staten alltså de här till Uppdrag granskning, övervakningen av medborgarna, man så att säga pinpointa det här som hände, har hänt nu vid amerikanska valet och de här 2000 mulorna. Det är ju samma sak alltså. Ja. Det finns några gröna pilar som är följer med alltså. Det går inte och allt vad telefonen gör liksom. Var den skickar ifrån sig och var den tar emot, allt finns dokumenterat. Allt finns filmat. Och så vidare. Ja. Det är svårt att tro liksom att man hade det här varit möjligt utan, om man nu visste det från Ericssons sida att det här var möjligt. Och nu var det ju Telia som gjorde det. Ja, och det är inte alls samma sak va? Ja. Som sagt. Ja. Och de som inte kan fastställa då den slutliga mottagaren. De som kan peka ut på metern när, var i princip alla människor med mobiltelefon befinner sig. Det klarar de inte av. Inom den telekominfrastruktur som de själva kontrollerar så kan inte de det. Nu är inte jag exakt säker på att jag tycker det här är så seriöst. Men det är det inte heller. Och vad ska vi säga? Och ja, det här är ju väldigt, väldigt speciellt nu får man nog säga. Och ja, människor exkluderades, utsatts för utpressning och några skadades också av covid. Ja... Det är ju Expressen då. Expressen är inte en strategisk partner till någon där, CNN kanske. Så där. Och Expressen ägs av, ja just det, Bonnier. Och Bonnier sitter jättelångt ifrån investorsfärerna. Kanske inte det heller, nej. Men så är det då kanske, ja. Ja. Det är ju någonting speciellt alltså. Jaha, och corona-idiotin då, eller covid-idiotin, banar väg för ledande politiker runt om i världen att leva ut härskarens våta dröm, leda, peka med hela handen och visa på handlingskraft i en uppfattning.
väntad krissituation kanske till och med spä på människors rädsla i syfte att öka sin egen makt. Data som pekar på att sjukdomen faktiskt inte var så samhällsfarlig som initialt befarades ignorerades. Dammluckorna var redan öppna. Jag tycker det är charmerande när de pratar om mina dammluckor där. Alltså. Jag tycker det är lite trevligt. Det passar sig alltså. Vilken nummer var på den där luckan? Vet ni det? Ja. Lucka 24 var det då, tänkte jag. Och ta fram tomteluvan. Ja. Ja. Det är ju julafton idag. I den meningen får man ju säga. I alla fall. Och en sån här solig sommardag. Ja, det är sommar. Nu är det sommar, om man säger. Och ja. Det är fantastiskt då, och i Ukraina så, vad ska vi säga, det hålls på och man stöttar naturligtvis blågult, det har han ju sagt själv, Zelensky, men det har gått så långt som man från ja, det som inte kallas för reguljära förband utan det är tappra soldater brukar det heta numera, för man får inte säga att det är legoknäckta naturligtvis, för det ser inte bra ut, för då är de ju så att säga ja, lovliga vildebråd för vem som helst att bara ta död på. Och, men hur som helst så de är i alla fall de här vildebråden då, eller vad vi ska kalla dem för då, de tatuerar då i sin blågula lojalitet, så pass börjar de väldigt många av de tatuerarna se logotypen från 1920-talet alltså på sig själva. Och det får man ju acceptera liksom, en viss lojalitet i de sammanhangen då. Och det här är bäst att tillägga nu för alla skull, ja, så att viss ironi och viss sarkasm kan hela tiden föreligga i de här mysen för de som inte har fattat det än alltså. Ja, och ja, det statligt finansierade SVT konkurrerar med dagstidningarna genom att bedriva textbaserad journalistik. Det är ett problem för mångfalden i medieanslaget, skriver tidningsutgivarnas vd Johan Tåbert i en debattartikel i SvD. Och han hänvisar till en undersökning som visar att den vanligaste anledningen till att inte prenumerera på en tidning är att det finns kostnadsfria alternativ och att en tredjedel av dem istället får sina nyheter från SVT eller SVTs app. När dagstidningarna står inför stora ekonomiska utmaningar är det ett mediepolitiskt självmål att public service undergräver läsarunderlaget, skriver Johan Tåbert. Det krävs rimliga marknadsförutsättningar för att svenska tidningar ska överleva, skriver han, och avslutar med att formerna för public service distribution behöver avgränsas och definieras tydligare. Och ja, vad ska man säga? Är det då så att man ska sätta begränsningar på vad public service har rätt att uttrycka sig om eller uttrycka sig i för frågor? Alltså vissa frågor ska vara förbehållna enskilda vinstmaximeringsintressen. Är det mångfaldigt? Det är enfaldigt. Det måste man ha klart för sig. Tåbert? Jaha. Vad ska man säga? Man kan ju dra så här, ska enskilda vinstmaximeringsintressen tillåtas dominera det mediala landskapet? Alltså frågan är om i princip egentligen då om vad de här enskilda intressena har. Borde det inte finnas liksom en samhällelig institution i den här saken? Och då menar jag inte liksom att SVT i sin nuvarande tappning skulle på något vis kunna misstas för att vara så. Det kan inte. Alltså, det är nog helt värdelöst. Alltså. Eller som någon hävdade vid något tillfälle. Så här, vi måste ju faktiskt. Då, det var ju länge sedan som ni förstår med avseende på namnet. Då, att vi måste se till att få bort den där Eva Hamilton. Alltså. Ja, oavsett vilken. Nu måste hon bort. Alltså. Ja, och kanske lite naivt och så här, och trodde att man bara gjorde det så skulle det på något vis ändra strukturen under, och då får man ju kanske säga så här att vederbörande kanske inte hade tänkt just i de här typen av strategiska termer i någon överdriven omfattning av tid alltså. Det är så. Det var lite kort helt enkelt, kort i tanken. Jaha, och eller parlamentsledamoten Andersson då i EU-parlamentet, ja, som sagt, EU-parlamentet är helt och fullt samstämmigt med den sjuka globalistiska
ja, fantastiska nya världsagendan. Och det här är ju, som alla förstår, riktigt tramsigt alltså. Så. Jag menar, har man tagit, ja, man har skallen helt enkelt. Man må ju vara stor och sprattlig den vill. Men om man har huvudet på den här stora kungskobran då, och så vänder man ryggen åt publiken. Ja, och alla ser ju att den rör på sig. Mm. Men man har en stor jävla avbitartång liksom. Så han kommer inte ut med huvudet heller så här. Och all den stunden börjar liksom fräsa och kaxa sig för mycket, så ökar man trycket till att lugna ner sig igen. Mm. Och den ska inte därifrån heller. Nej. Nej. Man får svälta ner den lite. Jag får väl mat under tiden då sen. Men till slut är han ganska liten och svag. Så det är alltså matt helt enkelt. Ja, ja. Det är liksom... Den här madamen Andersson där, hon, vad ska man säga, hon, ja, hon är väldigt upprörd hit och dit, hon tillför det här AFD och jag vet inte faktiskt. Hon pratar inte så mycket om djupa staten. Konstigt det där. AFD, AFS heter det ju här i Sverige. Pratar inte heller så mycket om djupa staten. Nej, gör ju inte det. Och som sagt, nu vill man ju inte kännas vid riktigt att man tidigare sa att det var, ja, jättebra vad Investor gjorde, utan nu vill man ju säga, ja, men allt som Investor gjorde är inte dåligt. Nej. Vi kan se, vi får se vad som är överväger i bokslut när det väl är klart helt enkelt. Vi säger så. Sådär, och ja, vad finns det att säga? Det finns inte mycket att säga i den meningen faktiskt längre. Jaha, och ja, ryssarna passar på, de har så dåligt med militära resurser nu nere i Ukraina alltså, så de går ju på knäna och varje dag så deserterar bataljonsvis liksom, och då skjuts av ryska lönnmördare när de kommer hem då, och efter man har misshandlat hunden i familjen alltså, som dessutom var blind va, och hade fått hundvalpar, så nu dog alla hundvalparna som visserligen också var blinda, och det var synd om dem faktiskt, och barnen var stygga och aldrig snygga, och ja, ja, vad ska jag säga, mor hon var, ja, och så vidare sådär. Ja, men bortsett från det då, så bedriver man alltså militära övningar i Östersjön för att försvaga sin egen insats i Ukraina helt enkelt. Man är tvungen att göra det, för annars kommer det då hända massa saker, eller man vill visa att man inte är så svag som man egentligen är, eller ja, Bert har säkert en förklaring för det där, om getost kanske, jag vet inte. Något sånt där, sådär, ja. Lite halvjönsigt nu, på den nivån i alla fall. Och det framkommer nu också att, ja, det här med att hjälpa Taiwan alltså. Förstligt alltså. Man prackar på en massa vapen helt enkelt. Okej. Okay. Vi kan väl gissa att det är de gamla vapen som ändå ska utrangeras också. Så tjänar man två gånger på det så att säga. Taiwan får hjälpa till att betala de nya amerikanska vapnen helt enkelt. Och vem som tjänar på det här i slutändan var... Ja, det var det militärisella komplexet. Fan också, ja, det var bra. Tänk som de tänkte. Ja. Så ja, tänkte de. Ja, ja. Jaha, Cornelia tänker köra en ny podd, Cornelia Unfiltered, och som jag har förstått saken så, ja, ska det då handla och vända sig till lite mer finanskretsar och sådär, och det kan man ju faktiskt tycka är bra. Vi måste ha med alla i det här, och vi har ju lite spridning på folket då i de här sammanhangen då, och enas ändå, fast det är så helt väsensskilt alltså, så enas vi under samma problemformuleringar. Det är lite så. Det kanske så det borde vara istället. Sakfrågorna leder istället. Antingen man har jobbat i finansbranschen, eller om man har varit i hojsvängarna, eller till sjöss, eller till varit projektledare för kommunala stora projekt med VA och, ja, lite sådär va. Eller om man är
jätteduktig på datorer och datasäkerhet och sådana saker. Mm. Och ändå enas om så är det konstigt. Mm. Det är fantastiskt. Helt fantastiskt är det. Jaha, och regeringen går inte med på Erdogans krav alltså. Och den svenska regeringen handlägger just nu 7 krav som Turkiet har ställt NATO-förhandlingarna. Kraven är att Sverige ska utvisa 7 turkiska medborgare till Turkiet. Enligt en källa med insyn kommer den svenska regeringen inte gå med på Turkiets krav, rapporterar Aftonbladet. Enligt uppgifter till tidningen menar Turkiet att majoriteten av personerna är anhängare till den så kallade Gülenrörelsen. Turkiet anser att dessa är terrorister eller har samröre med terrorister, men i Sverige är det inte olagligt att vara anhängare till rörelsen, alltså Gülenrörelsen. Det här är ärenden som Sverige kommer att ge avslag på, sannolikt allihopa, säger en källa här. Och då är det väl så att man säger, kan säga att Sverige skyddar de här som är terroristklassade i andra länder. I det här fallet främst då Turkiet. Eller? Och det går väl inte att göra någonting åt den saken. Det vill bara acceptera det. Man säger från turkisk sida, det här går inte bra. Och Sverige svarar, det är så här det är. Ja, men då så. Ja, då är det ju som Erdogan säger. Sverige skyddar terrorister, punkt slut. Och det handlar om det svenska rättssystemet. Punkt jävla slut. Ur ett ytterligare perspektiv alltså. Ja, fantastiskt trevligt. Jaha, det skulle ta 3 dagar och 3 månader senare pågår kriget fortfarande. Rysslands president Vladimir Putin firar på torsdagen 350-årsminne av Peter den Stores födelse. Na-na-na-na-na-na. Mm-hmm. Ja. Under firandet drog Putin upp det stora nordiska kriget, då Sverige år 1721 fick se sig besegrad av bland annat Peter den Stores Ryssland. Mm. Då säger Vladimir Putin så här. Det verkar som om man bekämpade Sverige och delade upp någonting. Men han delade inte upp, utan tog tillbaka, sa alltså Vladimir Putin igår under torsdagen. Vad konstigt. Vad var det här för något egentligen? Mm. Ja, vi vet ju där att det här, det som gjorde honom till Peter den Store, det var ju någonstans att han ställde sig upp mot någonting i det här. Och stormaktstiden var ju lite före där. Det var ju under 1600-talet där, ja. Ja. Och man försökte från svenskt håll ge sig på Ryssland som var huvudmålet alltså. Och det var ju alldeles för dyrt. Man fick inte ihop det där alltså. Där backade det egennyttan ur helt enkelt då. Men Karl XII, han åkte till Turkiet och redan där alltså. Vad gjorde han där då? Han infiltrerade naturligtvis. Han var svensk. Hur gjorde han då? Ja, det var väl han lägrade. Inte själv kanske personligen bara, men ja, det lägrades fruar från hären då så att säga. Som i sin tur lär ska ha informationshanterat vidare till sina bättre äkta hälfter alltså. Mm-hmm. Och Turkiet gav sig på Ryssland. Jaha. Mm. Det var lite skadesamt om det där vill jag minnas. Ja. Så var det. Mm. Jaha. Ja, det där är lite udda faktiskt. Och i Expressen skriver man så här då. Vladimir Putin vill föra Peter den Stores arv vidare och återinföra Ryssland som stormakt av rang. Det kanske inte snarast är att Peter den Store var någon som återtog någonting till Ryssland som någon annan hade tagit eller försökt ta i det här. Mm. Som sagt, en enastående statsman, militär ledare och patriot som ägnar hela sitt liv åt att tjäna fäderneslandet, säger han om sin idol i ett uttalande. Ja, jag vet inte. Ja.
Mm. På torsdagen besökte Putin en ny utställning i Moskva, Peter den store, imperiets födelse. Ja, ja, men är inte, vad kan man nästan säga så här, att Ryssland i sig självt, alltså med sin, om det är 12,5 tidszoner eller vad det är, 12 tidszoner eller sådär, alltså, ja, det är rätt så vidsträckt i alla fall, ska man säga. Det i sig då, med de här olika delrepublikerna, det kan man väl nästan säga är lite grann av ett imperium ändå, alltså redan i så mått då, utan att för den skulle försöka göra det större, eller? Han känner att han är trångt om arslet liksom, för att röra sig eller begränsad i manövern liksom. Ja, eller hur? Ja, ja. Jaha, vad ska man säga? Peter den store stred i det stora nordiska kriget i 21 år, men det verkar som han bekämpade Sverige och delade upp någonting, alltså. Ja. I ett möte med en grupp unga entreprenörer gjorde han klart att Ryssland inte har något val i det här läget. Det är uppenbart att vi måste försvara oss. Vänta här nu. Försvara oss, skriver han. Det säger han. Okej. Då är det ju per funktionsmässig definition så att det är någonting som kommer mot den. Ja, det är inte så att man i så här grundläget på det här är inte offensivt. Alltså, det är ju så, då heter det inte försvar, det heter något annat. Det är inte så att man ger sig på någon annan. Man invaderar ett annat land, så får man på motstånd på sig då. Då är man där och utövar försvar, så är det inte. Utan det är så att säga den initiala delen som är frågan här. Och vad är det som har hänt om man närmar sig Ryssland med någonting? Eller vad menar man egentligen? Det är uppenbart att vi måste försvara oss själva och slåss, säger han. Så här, nu har vi besökt en utställning i England i 350 årsdagen av Peter den stores födelse. Nästan ingenting har förändrats alltså sedan dess. Jaha. Ja, vad menar Karn egentligen? Han brukar ju tänka till här innan han öppnar näbben. Han verkar ju sällsynt underrättelsetjänstisk faktiskt. Rent av eftertänksam. För att säga smart kille liksom. Och så. Ja. Och tidigare i veckan varnade Ukrainas före detta premiärminister Julia Tymoshenko, metallkärringen alltså, och hon med rullstolen och högklackat och det här skiten, vet du. Ja, metallkärringen, hon drev ju videobutik då från början, alltså hon tjänade så in i helvete med pengar, så började handla med metall alltså, och det skulle inte förvåna om hon kände Sten Allan alltså, och hade någonting att göra med den här Stena recycling liksom, och så. Jag säger inte att det är så naturligtvis, men alltså jag fick en idé en gång att det skulle kunna vara lite åt det hållet faktiskt. Faktiskt, ja. Ja, hon varnar i alla fall då fantastiska Julia där, och hon med den här jävla kringelfrillan då. Så. För att Putin drivs av en idé om att han har ett historiskt uppdrag och vill skapa ett imperium. Man kan ju säga så här, att bevara den ryska befolkningen och till och med gå sträcka sig till att bevara rysk kultur kanske. Att det är ett kulturarv som han anser värt att bevara och därmed försvara. Det kan ju vara så. Jag säger inte att det är så. Men det skulle faktiskt kunna vara så. Man behöver inte ens ha särskilt vidlyftig fantasi för att kunna få ihop den logiken. Faktiskt. Ja, det där är ju lite trevligt tycker jag. Och ja, som sagt. Det är mycket som är punkt jävla slut i de här sammanhangen, som sagt. Och ja, en av de bärande punkterna idag, det är den amerikanska finansinspektionsmyndigheten SEC, alltså Security Exchange Committee, eller Commission då, beroende på sammanhang. Men ja, fan alltså, de tycks ha varit med länge alltså. Ja, det tycks ha varit sen gammalt tillbaka alltihopa. Och vad ska man säga, i någon mån så är det ju så här också, om det inte fanns någon uppsida och man var i den där kungskobrans skinn,
då måste det, alltså man kan inte ha stackel eller sitta i den här jävla avbitartången hur länge som helst, alltså. Det är det enda man har att se fram emot. Ja, det kan man ju säga så här. Ja, men sen när vi anser att vi har kommit så här länge, då får jag ta liv av mig. Liksom. Visst, fine. Och vad ska man säga om det då i så fall? Det är ju liksom inte, det är ju inte knappast klandervärt liksom. Och gör man det man ska bara, och sen står man inte ut med tanken på sig själv och vad som tidigare har varit, och då får man ju leva eller dö med det liksom, som man själv, ja, efter eget gottfinnande naturligtvis. Så man, ja, som sagt, vem är P alltså i det här, kommer ju frågan upp till och från, och man kanske ska tänka på det också. Jaha, vad ska vi säga, vad visste presidenten egentligen om det här med vad som pågick i under 6 januari där, sådär, och ja, vad är det som gör att en utfrågning i USAs kongress skriver in sig i historieböckerna? Inför nattens tv-sändningar med stormningen av Kapitolium i centrum lyfter politiksajten 538 flera minnesvärda ögonblick, bland annat hur senator Howard Baker Jr. upprepade frågor om 70-talets Watergate-skandal. Vad visste presidenten och när fick han reda på det här alltså? Och ja, det här är speciellt alltså. Vad var egentligen det här med Watergate? Och vi har ju varit inne på det, alltså det här med DEA och skapandet av det och så vidare, och det beroende som, ja, underrättelsekollektivet har av, och inte bara underrättelsekollektivet utan alltså amerikanska, eller världens ekonomi och dollarn som världshandelsvaluta har av narkodelen, alltså narkodollardelen i det här. Det ska man liksom inte sticka under stol med, och som sagt, det är helt givet vad det här kommer landa i, och som sagt, vi ska inte föregripa några grejer i allt för stor utsträckning nu, för nu kan nästan alla se ändå utan att anstränga sig allt för mycket vad det här kommer utmynna i, och det är helt onödigt att nu så att säga, ja, om det ska komma roliga skämt ska man sitta och tala om alla poänger nu, helt enkelt, så är det ju, och ni kan redan nu se att, ja, det är inte exakt tillfälligheter som blir, eller som gör att det blir precis som vi har postulerat under hela tiden. Men det tog det vara någonting som vi inte ens behöver diskutera längre. Och ja, Turkiets president Recep Tayyip Erdogan, han bryr sig inte bara om Sverige utan han riktar en skarp varning till Grekland och skriver att landet rustar ner på omstridda öar i Egeiska havet, skriver Reuters. Turkiet anser att Grekland håller på att etablera militär närvaro på öarna i strid med avtal som slöts efter andra världskriget. Turkiet kommer inte att ge upp sina rättigheter i Egeiska havet, liksom inte vi kommer inte heller hålla igen från att använda de rättigheter som gavs i internationella överenskommelser, säger Erdogan i samband med en militärövning på onsdag. Grekland å sin sida menar att Turkiet medvetet feltolkar avtalen och har publicerat ett antal historiska kartor som landet menar ger dem rätt att bete sig som de gör, och ja, och Maggan knäpper skjortan eller blusen snett efter att ha varit på äventyr, och Erdogan håller trycket uppe och hejar NATO då, kan man väl säga om man vill, ja. Ja, fantastiskt. Och det här med att amerikanska vapen som skickas av USA hamnar på Darknet, och det är väl så där alltså, kan man ju tycka. Och ja, men man kan ju säga så här att det vore, om vi säger så här att vi var då en underrättelsetjänst eller så där, och ville mota den här förekomsten då, så att säga, då skulle vi ju rent av kunna sälja några vapen så där för att se om vi kunde få, ja, någon som kunde köpa större volymer till exempel och vända på det här baklänges. Alltså de som kommer göra affärerna får vi ju tag i på en gång, så det gör ju ingenting om man säljer. Då kan vi låta dem ha det här vapen en stund, liksom hålla dem under uppsikt bara så där. Det är nog inga problem. Och då skulle man kunna veckla ut det här baklänges. Mm. Vad kan det vara tanken med det här rent utav att man gör så här? Man släpper faktiskt iväg en del vapen den vägen. Det är ju det egna nätet, det här Darknet, alltså vadå? Det är ju gjort för det. För att hålla på med den här typen av verksamhet. Ja, ja.
som sagt, pilotfacket på flygbolaget SAS varslar om strejk från den 29 juni. Förhandlingarna mellan ledningen och piloterna har brutit samman, skriver pilotfacket. Pressmeddelande varslar lämnats in till medlingsinstitut alltså. Jaha, det blir strejk. Om det blir strejk påverkas upp till 250 avgångar och 45 000 resenärer om dagen. Och ja, i kombination med de här passhistorierna som är nu. Mm. Se där, ja. Mm. Det är speciellt alltså. Det är speciellt alltså. Svensken kanske inte kan åka på semester alltså. Ja, oh. Och de är så stolta över att få tid för passen nu alltså. Ja. Oh. Och det är skattemyndigheten som är valmyndigheten. Ja, det nya valsystemet heter Valid och är utvecklat av Skatteverket. Ja, och Skatteverket sköter folkbokföringen, alltså röstlängderna. Kan det bli något bättre det här eller? Och en sån myndighet kan inte korrumperas, för det har de lovat. Ja, ja, det är väl som det är kanske. Vidselområdet, alltså det här med tog upp i början med robotarna, alltså det är avskurs från omvärlden, har ingen telekom längre alltså, och det får man väl anse vara lite speciellt möjligtvis sådär. Och ja, vad ska vi säga, det var något konstigt utsläpp i Östersjön där 20 mil långt, och som sagt, man måste göra någonting nu. Och Ann Linde har brist på tvättmaskiner, alltså att tvätta pengar, för det har man använt miljörörelsen till, och man kan ju bidra till den där då, och då finns det naturligtvis jättestora bidragsgivare till det här. Och ja, miljörörelsen gör ju faktiskt bara som de får en massa pengar och då tycker de det är bra, och sen är det inte mer noga med det. Och det här med att kolla vad det är för några pengar och var det här kommer ifrån och så vidare, det, nej, det kommer ju inte att hända såklart. Och nu vill man då använda det här återvitalisera oceanerna då, och det kan man säga, eller Blue Action Fund heter det också då. Det är lite sådär speciellt. Det där är sådär, de är kreativa i sitt företagande helt enkelt, och det är jättebra. Alltså det är en icke vinstdrivande, ja det är icke vinstdrivande fonder då, så det är sådär. Och ja, de är etablerade under olika lagar då i olika länder såklart, och det är jätteseriöst och bra, men inte alls för att sätta pengar och så. Och det är inte en enda sån där som har startats av underrättelsetjänstkollektivet heller naturligtvis, så är det ju. Ja, och ja, det är ju liksom i Myanmar är det liksom lite rörigt nu, och Linde är i farten, och hon kan inte ha så roligt, och hon ser ju inte så glad ut på bilderna helt enkelt. Hon verkar liksom, ja, lysten i blicken är borta. Ja då, så är det. Och som sagt, det är mycket som händer, och vad tullen gör och inte gör, det kan man ju alltid fråga sig. Men frågan är om inte tullen nu har förstått någonstans att man ska helst inte ha all verksamhet när det gäller hamnar, till exempel på Stenas område. Det verkar helt oseriöst. Alltså för jag menar, då sitter ju de i knät på i en klar beroendeställning. Och då, vad är det för jävla myndighet liksom? Som är klart beroende av ett enskilt vinstmaximeringsintresse. Det verkar ju skitsmart helt enkelt. Bra jobbat alltså. Sådär. Eller inte alls, nej. Jaha, och som sagt, det här SBB-bolaget gjort stora affärer i hemlighet i Sundsvall. Svenska myndighetsbyggnader som till hälften ägs av fastighetsbolaget SBB har i hemlighet, det är fantastiskt, gjort en av Sveriges största fastighetsaffärer i år. Bolaget har köpt fastigheter av det privata bolaget Lilium i Sundsvall för miljardbelopp. Affären är totalt sett värd 2,6 miljarder. Svenska myndighetsbyggnaders vd Fredrik Hedén uppger för DI att transaktionen ligger väl i linje med bolagsfastigheter. Fastigheterna omfattar totalt 77 000 kvadratmeter och innehåller allt från polisen till värsta myndigheter till domstolar. Och flera aktörer ska ha varit intresserade av objekten. Ja, men det var inte så för den sakens skull. Det var något visst med det här alltså. Och det kommer nu.
just. Mm. Ja, fantastiskt. Och som sagt, det skulle ju vara förärligt om det visade sig att det är mycket radon i luften nu för tiden alltså. Ja, ja, man vet ju inte, man vet ju inte. Sådär. Och Charlie Picture, han gläfser på liksom. Och ja, man, han tycker att nu firar Sverige och Finland då 100 års oberoende för Åland alltså. Och ja, det är ett viktigt exempel på ett mycket, mycket succéartat, ja, konfliktlösande i vårt Europa alltså. Mm. Ja, det där jävla Åland, ja, det är konstigt alltså. Höll på att säga, var det inte pedofilmöte det här om året i alla fall? Det var väl nästan så. Mm. Ja, ja. Mm. Och barnhem finns det någon? Han den där liran där som äger. Ja, han har någonting med barnhem att göra. På Grönland tror jag. Så där, jag vet inte. Sådär alltså. Ja, jag vet inte. Ja. Och ja, ni ser. Allt är rätt. Allt går samman. Och man åmar sig nu lite grann sådär med, man åmar sig i Svenska Dagbladet för att saudiska oljepengar hamnar i Värmland alltså. Och det här är liksom dubbelt, det här är konstigt alltså. Vad kan möjligen vara syftet med det här då, man förvärvar då, ja, efter den 11 maj skedde ett tronskifte. Efter ett 5% börsfall var Apple inte längre världens högst värderade bolag. Ny regent på tronen var det marknadsförd med 25 000 miljarder kronor, var det statliga saudiska oljebolaget Aramco alltså. Och de ofantliga summor som oljan drar in och gjort landet så rikt, investeras nu i andra branscher. Det hela är en del av Vision 2030 som handlar om att ställa om landets ekonomi från oljeberoendet. Siktet är inställt på att bli världsledande inom underhållning, sport och kultur. Och skärningspunkten mellan de tre hamnar i en stor satsning på gaming och e-sport. Och det är inga småsnantar det handlar om. Det statliga investeringsfonden PIF förvaltar drygt 6063 miljarder kronor enligt Sovereign Wealth Fund Institute. Och det grundas 21 då. De har sitt eget spelföretag, Savvy Gaming Group, SGG, toppchefer från världens största spelbolag och amerikanska Activision Blizzard och franska Ubisoft rekryterades. Saudiarabien har ett antal områden där man tror sig kunna vara konkurrenskraftiga. Det ingår en stor satsning på gaming som är väldigt stort i landet. Befolkningen är ung och en av världens mest uppkopplade, säger Anna Widén, associerad forskare vid Utrikespolitiska institutet alltså. Det första stora köpet blir svenskt, ECL Gaming, världens största e-sportbolag, som bland annat äger Dreamhack och köptes från Amerika MTG för 9,7 miljarder dollar kronor. Ja, samtidigt förvärvade SGG den brittiska konkurrenten Facit för 4,9 miljarder kronor och slog ihop dem för att skapa världens största företag inom e-sport alltså. Ja, pengarna som finansierar affärerna kom från olja. Ja, vad köper de sånt här konstigt för alltså? Ja. Och ja, det är inte vilken nation som helst som står bakom bolaget. I mars avrättades 81 personer i Saudiarabien genom halshuggning, enligt FN alltså, utan att först ha fått en rättvis rättegång. Ja. Ja, även om det just nu råder vapenvila i kriget i Yemen, har Saudiarabien anklagat för att ja, bidra till en humanitär katastrof i landet. Förtrycket av kvinnor och HBTQ-personer möter hård kritik. Affären med Embracer tillkännagavs dessutom under vad USA kallar Pride Month, då många företag visar sitt engagemang för HBTQ-rörelsen. Ja. Men att den här Al-Awid har en massa företag i Sverige och är storägare på svenska börsen, det är ingenting. Det är helt okej. Eller? Mm. Ja, där finns en så att säga dubbelmoral. Men slänger man bort den ena så har man en kvar. Va? Som sagt. Mm. Så det kan vara bra. Ha dubbelmoral. Så. Ja, men bortsett från det. Vad fan just det där? Jag tror det handlar om folkbildning. Jag tror det handlar om jordens största folkbildningsprojekt. Jag tror det handlar om ungdomar. Jag tror det handlar om dataspel. Jag tror det handlar om historier om oss själva.
Jag tror att verkligheten har överträffat dikten. Något så in i helvete att det faktiskt är värt att göra dataspel om. Och med det så tackar vi faktiskt för den här veckan. Och vi kan konstatera att det är en fantastisk tid. Och det har aldrig varit närmare den dagen då jag känner att det kommer bli ett mys extra den här veckan då. Men det väntar vi på och se vad som händer under nu eftermiddagen, kvällen. Ja, och som sagt, jag önskar er en fantastiskt trevlig helg. Och tack för att ni gör det ni gör. Allt ni gör alltså. För det här folkbildningsprojektet. För det är det som har all betydelse. Och med det, tack så mycket. Så hörs vi alltså senast på måndag.